Ja. Herr talman, man får överlämna. Ja. Herr talman! Jag kan i dag överlämna vårpropositionen till Sveriges riksdag. Vi har kommit på väg ur krisen. Förra året stod världsekonomin i det närmaste still. Ett land som Sverige med tungt beroende av basindustri och utrikeshandel drabbades hårt. Nu ser vi hur läget stabiliseras. Vi räknar med en tillväxt på 2,5% i år och en tillväxt som sen ligger strax över 3% de kommande åren. Det sker nu en stabilisering också på arbetsmarknaden. Sysselsättningen faller inte längre, arbetslösheten ökar inte längre i den takt vi tidigare sett. De kommande åren kan vi räkna med att arbetslösheten går från 9% till 8, från 8% till 7 och från 7% till 6. Vi har tappat 100 000 jobb sedan toppen under de tidigare starka åren. Men vi har 50 000 fler sysselsatta under 2010 än vad vi hade 2006. Vi räknar med en sysselsättning som stiger 30 000 det kommande året. Vi är redan 2012 tillbaka på den sysselsättningsnivå vi hade före krisen. Sverige är på väg ur krisen. Med mindre skador på jobben. Med mindre skador på välfärden. Med mindre skador på rättvisan än de flesta andra länder. Det här beror på att vi har kunnat föra en kraftfull krispolitik. Vi sparade i ladorna under de goda åren. Vi kunde stimulera när det kärvade till. Vi har tillfört pengar till kommunerna. 17 miljarder tillfälligt. Nästan 30 miljarder permanent för 2011. Vi har investerat i infrastruktur. Vi har dämpat fallet i byggsektorn med ROT-avdrag. Vi har byggt ut den aktiva arbetsmarknadspolitiken. 100 000 i nya åtgärder och utbildningsplatser. Vi har i traditionell, klassisk keynesiansk anda sänkt skatterna för löntagare och pensionärer för att hålla uppe efterfrågan i en tid av svår ekonomisk kris. Det är den politiken vi nu bygger vidare på i vårpropositionen. Sverige är på väg ur en ekonomisk kris. Då kan vi vidta åtgärder för att gjuta samman Sverige. Det är en viktig del av krispolitiken, att Sverige håller ihop. Därför sänker vi nu skatten för pensionärerna. 5 miljarder i ytterligare skattelättnader. Det betyder att vi sammanlagt har sänkt skatterna med 10 miljarder för pensionärerna under den här mandatperioden. För en som har varit metallarbetare eller sjuksköterska sänks skatten bara i detta steg med ungefär 4 000 kronor. För en garantipensionär sänker vi skatten med ungefär 1 000 kronor. Arbetslinjen är central. Det ska löna sig att arbeta. Men en central del av arbetslinjen är att det ska löna sig att ha arbetat. Det är därför vi lägger denna profil på skattesänkningen. I vårpropositionen gör vi också en viktig insats för att gynna de som drabbats av krisen genom att förstärka flerbarnstilläggen. Det är en betydande satsning. För en trebarnsfamilj handlar det om nästan 2 000 kronor. För en fembarnsfamilj om nästan 6 000 kronor. Flerbarnstillägget uppgår därmed för den fembarnsfamiljen till 34 000 kronor per år. Det här är viktiga åtgärder. Det är viktigt att man håller ihop landet under en kris. Det är viktigt att vi gjuter samman och att vi bygger ett land där vi känner att vi i krisens tider också kan värna om de som har drabbats så att vi säkrar att Sverige ska vara det fina sammanhållna land som vi vill se och leva i. Det här är ett avgörande läge för Sverige. Sverige har sällan varit i ett sådant avgörande läge som nu. Nu kommer jobben därför att vi har en stark efterfrågan. 3% tillväxt de kommande åren. Nu kommer jobben därför att vi har ansvarsfulla löneökningar som i kombination med stigande produktivitet gör att vi har låga kostnader i industrin och företagen. Efterfrågan, låga kostnader ger sysselsättningsökning. Det är så vi nu ser att det kan komma jobb i svensk ekonomi. Det är därför sysselsättningen ökar med 30 000. Det är därför den under åren därefter sammanlagt ökar här med nästan 150 000 jobb. Men då är det avgörande att vi håller fast vid den här politiken. Det ska vara lönsamt att driva företag. Det ska inte vara för kostsamt att anställa. Det ska inte vara för krångligt att anställa. Och det är här
Vi har arbetat hårt. Vi har sänkt arbetsgivaravgifterna med 20 miljarder. Vi har minskat krånglet för företagen, tagit bort sjuklöneperioden, minskat arbetsrättsbördan genom att vidga möjligheterna till korttidskontrakt. Vi har gjort det mer attraktivt. Vi har tagit bort förmögenhetsskatt, sänkt inkomstskatter, förändrat 3:12-regler så att det är mer attraktivt att driva företag. Vi har förstärkt arbetslinjen. Det är mer lönsamt att arbeta. Det är mer lönsamt att arbeta därför att vi har ett jobbavdrag. Vi har också säkrat att a-kassan inte ska vara ett bidragssystem utan en omställningsförsäkring. Vi har säkrat det genom att understryka i Arbetsförmedlingens instruktioner att det är sökstöd som är kärnan i den aktiva arbetsmarknadspolitiken. Att man är på arbetsmarknaden, att man är beredd att byta jobb, att man är beredd att röra sig regionalt, att man är beredd att ta de arbeten som finns. Det är därför vår arbetslinje, där det blir billigare, mindre krångligt och mer attraktivt att anställa, i kombination med att det lönar sig bättre att arbeta, att a-kassan är en omställningsförsäkring, att vi har tagit tag i sjukförsäkringen och sett till att vi nu inte upprepar 70- och 80-talets misstag där en kris leder till en rundgång mellan åtgärder, sjukskrivningar och en permanent förtidspension. Det är det som är den breda arbetslinje som gör att vi nu har goda förutsättningar för att sysselsättningen ska komma. Det här är grunden. Då kan arbetslösheten gå från 9 till 8, från 8 till 7, från 7 till 6%. Det är den utveckling vi vill lägga grunden för. Arbetslinjen är den första försvarslinjen för sammanhållning. Den andra är naturligtvis kunskap. Det är med kunskap vi får social rörlighet. Det är med kunskap människor står trygga även i svåra tider på arbetsmarknaden. Det är med kunskap vi säkrar att vi har välstånd nog att säkra likvärdig välfärd för alla. Därför är kunskapslinjen den andra försvarslinjen för sammanhållningen i vårt samhälle. Den tredje försvarslinjen, det är naturligtvis välfärdens kärna. Att människor oavsett inkomst ska kunna få äldreomsorg, barnomsorg, sjukvård efter behov. Det är därför vi fäst som vikt vid välfärdens kärna. Det är därför vi tillfört 17 miljarder tillfället. Det är därför de samlade stöden till kommunsektorn är 27 miljarder högre 2011 än vad de var när vi tillträdde. Det är viktigt för sammanhållningen. Och sammanhållningen är viktigt för att Sverige ska vara ett dynamiskt tillväxtland. Ett land där alla människor har möjligheter att utvecklas utifrån sin förmåga och sin kraft. Grunden för tillväxt, för välfärd, sysselsättning. Det är starka offentliga finanser. Vi är ett av de få länder där jag som finansminister möts av krav på nya satsningar och skattesänkningar och utgifter. Praktiskt taget hela övriga Europa samlas riksdagar och regeringar för att diskutera dramatiska nedskärningar och skattehöjningar. Vi hade förra året ett underskott på 1%. I år och nästa ligger det på 1-2%. Därefter är vi tillbaka på överskott. För 2014 ligger överskottet mellan 80 och 90 miljarder i den svenska offentliga ekonomin. När jag tillträdde, då låg skuldsättningen på 46% av BNP. Nu 2010 när vi går till val för ett förnyat mandat, då ligger den på 41% av BNP. Det motsvarar en reduktion med 150 miljarder kronor som andel av BNP under den svåraste krisen sedan depressionen. Här har det inte lånats till skattesänkningar eller kommunpengar. Här har vi sparat i ladorna, amorterat våra skulder och därför kunnat föra en offensiv krispolitik där vi dämpar fallet i efterfrågan. Så här ser det inte ut, mina vänner, i hela Europa. Greker, portugiser, spanjorer, britter. Där är det katastrofpolitik som står på agendan. Drakoniska nedskärningar, dramatiska skattehöjningar. Där handlar politiken om att år efter år höja skatterna och minska utgifterna. Till och med Tyskland och Frankrike, välskötta länder, ska varje år leverera 15-30 miljarder i skattehöjningar respektive nedskärningar. Så går det om man lyssnar på dem som säger att det alltid ska göras mer. Så går det om man inte sparar i ladorna i goda tider. Det är inte den diskussion vi har. Vi kan diskutera reformer. Finns det 10, finns det 20, finns det 30 miljarder i överöverskott som vi kan använda för att stärka välfärden, för att stärka arbetslinjen, för att värna välfärdens kärna och för att bygga ett starkt tillväxtsamhälle.
Det är skiljelinjen mellan dem som tar ansvar för den ekonomiska politiken och dem som inte gör det. Det finns ingenting självklart i den här utvecklingen. Det finns ingenting som är givet i den här utvecklingen. Nu ser vi 30 000 i sysselsättningsökning mot nästa år. Ytterligare 100 000 därefter. Det bygger på att vi håller grunderna i ordning i svensk ekonomi. En ansvarsfull avtalsrörelse. Parter på arbetsmarknaden som sätter lönerna som är förenlig med en god ekonomisk utveckling. Vi är inte färdiga med avtalsrörelsen, men jag tycker redan att svensk fackföreningsrörelse och svenska arbetsgivare visat att vi har anledning att vara stolta över den svenska modellen. Att vi får tillbaka produktiviteten så att kostnaderna i ekonomin inte drar iväg som sätter press på priser och räntor, för då bryts tillväxten. Och det är här allvaret ligger. Fortsätter vi med en politik som sänker kostnaderna för anställda, då kommer jobben. Reverserar vi den, lägger vi en extra avtalsrörelse på den andra avtalsrörelsen, då blir det jobbstopp. Om kostnaderna börjar stiga för att vi har flaskhalsar, för att bristtalen kommer, för att det drar iväg på fel ställen och blir obalanser, då blir det jobbstopp. Då får vi inte en arbetslöshet som går från 9 till 8 till 7 till 6. Då stannar den på 8 eller 9%. Det är inte en liten risk detta. Det är ett allvarligt läge för Sverige. Vi har en möjlighet att komma tillbaka till nivåerna före krisen. Vi har en möjlighet att röra oss mot full sysselsättning. Men reverserar vi arbetslinjen, då kan vi vara helt säkra på att vi kommer få mycket allvarliga bekymmer med att klara full sysselsättning i svensk ekonomi. Vi ska naturligtvis bygga vidare på våra framgångspolitik. Vi begär ett mandat för nästa mandatperiod för att fortsatt säkra starka offentliga finanser. Sverige ska gå in i nästa kris med lägre skulder och stora överskott. Vi ska kunna vara aktiva keynesianer och stimulera i kristider. Men det kan vi bara vara om vi är ansvarsfulla i goda tider. Vi ska bygga vidare på vår politik. Vi ska göra det mer attraktivt att anställa. Det ska finnas fler företag som vågar ta steget och anställa fler människor. Då ska vi bygga vidare på arbetslinjen. Vi ska säkra att människor står till arbetsmarknadens förfogande. Vi ska ha arbetsmarknadspolitik, men det ska också löna sig att vara på arbetsmarknaden. Det ska löna sig att arbeta, det ska löna sig att anstränga sig, det ska löna att utbilda sig. Det är arbetslinjen. Då är det många människor som är beredda att ta arbete. Då kan vi fortsätta att växa. Vi ska värna välfärdens kärna. Självfallet ska vi säkra att kommunerna och landstingen har resurser att klara sitt åtagande. Men det åtagandet räcker ju inte. Vi måste ju bygga vidare på kunskapssamhället. Jan Björklunds reformer är ju viktiga första steg, men ska vi klara tillväxten, sammanhållningen, måste vi gå vidare med mer av kunskapsreformer, mer av välfärdsreformer. Det klarar vi om vi klarar arbetslinjen. Släpper vi arbetslinjen finns det inga överskott. Man kan inte tro att man kan ta tillbaka den politik som säkrar jobb och offentliga finanser och sen njuta frukterna av den politik man just avskaffat. Det går inte. Ett varningens ord. Sverige är i ett allvarligt läge. Vi har inte råd med något jobbstopp. Vi måste gå vidare. Och vi har tagit Sverige genom krisen. Vi har tagit Sverige genom krisen med starka offentliga finanser. Vi har tagit Sverige genom krisen med en arbetslöshet som under åren framåt kommer minska. Vi har tagit Sverige genom krisen utan att sammanhållningen har drivits isär. Vi måste säkra att det nu inte drivs in långsiktig arbetslöshetskil i vårt sammanhållna samhälle. Det är det vi begär mandat för i höstens val. Tack, herr talman. Tack, Thomas Östros. Herr talman, får jag börja med att tacka Anders Borg för väldigt trevliga och bra debatter vi har haft genom åren. Det här är ju den sista vårpropositionen den här mandatperioden. Tack så mycket. Vi har val i höst och det är ett vägval vi står inför som kommer att bli oerhört betydelsefullt för Sveriges utveckling. Vi har nyss fått en vårproposition på riksdagens bord där den enda stora nyheten är att tillväxten revideras ner kraftigt. BNP-tillväxten som ju avgör jobben,
som avgör välfärden, som avgör pensionernas utveckling. Finansministern blev så till sig av att valet närmar sig så att de senaste månaderna trumpetar han ut att vi kommer att ha mycket kraftig tillväxt i år. Men han tvingas i vårpropositionen att kraftigt skriva ner den tillväxten. Trots detta är vårpropositionen kliniskt ren på åtgärder för jobben. Vi har en arbetslöshet som har stigit snabbare i Sverige än i övriga Europa. Vi har högre arbetslöshet än Tyskland och Belgien, länder som vi brukar kunna ha lägre arbetslöshet än. Vi har lika hög arbetslöshet som i Finland och ändå lägger finansministern en vårproposition helt tom på de åtgärder i den viktigaste frågan, jobben. Huvudfrågorna inför valet blir nu allt tydligare. Är det gigantiska skattesänkningar som ska prägla de kommande åren eller ska vi använda resurserna till jobb och välfärd? De borgerliga partierna har nu lovat 92 miljarder i skattesänkningar inför kommande mandatperiod, ofinansierat. Och den här mandatperioden har man lånat till skattesänkningar. Det har inte varit några överskott, det har varit underskott när finansministern har sänkt skatterna för de rikaste. Vi rödgröna partier är tydliga i vårt budskap. Det är inte sänkt skatt för de som tjänar mest som bäst utvecklar Sverige. Sverige ska tillbaka till överskott och en politik för jobb och starka finanser. Den andra huvudfrågan är arbetslösheten. Sverige har nu den högsta arbetslösheten på 12 år enligt Konjunkturinstitutet. Nu står vi inför den stora risken att arbetslösheten biter sig fast. Den borgerliga regeringens svar är att nya jobb skapas bäst om man hotar sjuka och arbetslösa med sönderslagen hushållsekonomi. Vi rödgröna partier är tydliga, ökade klyftor skapar inga nya jobb. Den tredje huvudfrågan är hur ska vi klara välfärdens finansiering när vi har en åldrande befolkning? Tack och lov, det är en positiv utveckling. Den borgerliga regeringens politik handlar om att man måste göra mer och mer på egen hand. Mer utav privata försäkringar i Stockholm, en barnsjukvårdsförsäkring för de som har råd, de andra får köa. Vårt gemensamma rödgröna svar är att vi har ett gemensamt ansvar för våra barn och för våra äldre, för utbildning och omsorg. Men då måste man också vara tydlig med att det finns inget utrymme för gigantiska skattesänkningar de kommande åren. Det behövs en jobbpolitik nu för att det bästa sättet att säkra långsiktig välfärd det är att fler människor kommer i arbete. Varje arbetad timme kommer att behövas. Frågorna hänger ihop för att svaret beror ju av hur har det fungerat den här mandatperioden. Det kommer ju avgöra vad som bör göras nästa mandatperiod. När regeringen tillträdde för 4 år sedan så sa Reinfeldt att hans regering skulle utvärderas på jobben. Låt oss titta på resultatet. Sysselsättningsgraden har sjunkit med 2 procentenheter. Det är 100 000 förlorade jobb. Arbetslösheten har ökat snabbare i Sverige än i övriga Europa. Våra offentliga finanser har allvarligt försvagats. Utanförskapet, som var så viktigt i förra valet, kommer ni ihåg? Det har ökat med 70 000 personer. Varför har det misslyckats då? Ja, regeringen säger att allt beror av finanskrisen. Men man kan väl inte ha en politik som bara fungerar i högkonjunktur? För det första beror det ju på den här ständiga tilltron att sänkt skatt är svar på alla frågor. Men om sänkt skatt var kvar på sysselsättningsfrågan, då skulle ju länderna i Norden ha sämre sysselsättning än länder med väldigt låga skatter. Men det är ju tvärtom. Sen har vi Anders Borg sitt favoritrecept, det är förvärvsavdraget. Ni vet den här idén som säger att om sjuka och pensionärer betalar högre skatt än de som arbetar, då blir det fler jobb. Jag har aldrig förstått hur det går till. Kan Anders Borg idag förklara hur ger det jobb att pensionärer och sjuka betalar mer i skatt än de som arbetar? Det vill på landets pensionärer höra. Här på Mynttorget samlas nu tusentals pensionärer. De är värda att vi talar till dem och lyssnar till dem. De protesterar mot att de nu straffbeskattas av regeringen med en särskild pensionärsskatt. Regeringens besked och första tydliga vallöfte är att den klyftan ska bestå under nästa mandatperiod. Vi rödgröna är tydliga. Vi accepterar inte att pensionärer beskattas hårdare än löntagare. De har jobbat hårt i sitt liv och kräver vår respekt. Vi kommer att avskaffa den klyftan steg för steg. Och det är ett löfte till pensionärerna som nu samlas här utanför för att protestera mot regeringen. Men herr talman, ni har ju också misslyckats för att ni har avvecklat den aktiva arbetsmarknadspolitiken. Det är klart att om inte människor får varken utbildning eller aktiva insatser så knuffas man mer och mer och längre bort ifrån arbetsmarknaden. Nu har vi en långtidsarbetslöshet som har stigit mycket, mycket kraftigt. Antalet socialbidragstagare skenar.
Och vi har ett problem i att när man blir socialbidragstagare då är marginaleffekten, Anders Borg, 100% att gå från bidragsberoende till arbete. Men du har ju blivit en expert på att föra människor in i socialbidragsberoende. För det tredje är ju problemet att vi har ingen näringspolitik längre i landet. När beskedet kom att en av våra framtidsbranscher, svensk läkemedelsindustri, hamnar under svår press och man lägger ner hela forskningen i Lund, då har Sverige en näringsminister som är fullt upp engagerad i frågan hur man med skattebidrag ska få människor att gå ut med hunden istället för att aktivera sig för läkemedelsindustrins framtid. Det låter inte som en väl avvägd prioritering. Vårt rödgröna budskap det är att Sverige ska ju inte konkurrera med låga löner. Vi ska konkurrera med kompetens. Effekten av regeringens politik är att arbetsmarknadens funktionssätt allvarligt har försämrats. Redan tidigt kommer vi se att det blir flaskhalsar på arbetsmarknaden. Och det är väldigt allvarligt för det kommer hindra uppgången. Vi hade under 10 års regeringstid stadigt minskande problem med flaskhalsar på arbetsmarknaden. Det som ekonomer säger, jämviktsarbetslösheten gick ner år för år och det är oerhört centralt. Med Anders Borg vid rodret så har jämviktsarbetslösheten ökat varje år och flaskhalsproblematiken kommer att synas. Och det märks ju att Riksbanken redan nu börjar planera för ränteökningar för att arbetsmarknaden inte fungerar på det sätt som den skulle ha gjort om man inte hade trängt ut så många människor så långt ifrån möjligheten att få ett arbete. Det blir brist på yrkesfolk väldigt tidigt i en uppgång och det är ett stort misslyckande. Vi får veta att det är mer av samma politik, det säger Anders Borg. Jag tror att det är en ny inriktning som behövs. Vi har stora utmaningar framför oss. Vi socialdemokrater, vi har erfarenhet av att ta Sverige ut ur tuffa tider. Jag var själv med under 10 år och tog ansvar som minister. Var med och städade upp efter Carl Bildt, Carl B. Hamilton, Anders Borg när ni styrde landet under början på 90-talet. Mycket stora underskott och en mycket tuff period för svenska folket innan vi kom upp igen på fast mark. Vi lämnade över ett överskott till er när ni tog över. Det är förklaringen till att vi har starka offentliga finanser i utgångsläget. Men ni lämnar nu ett lika stort underskott efter er när ni lämnar. Det var år av ansvarslöshet som vi rödgröna fick ta tillsammans. Vänsterpartiet och Miljöpartiet tillsammans steg för steg tillbaks till överskott, stark tillväxt och jobbtillväxt. Om ett par veckor lämnar vi vår gemensamma rödgröna motion. Vi söker svenska folkets förtroende för att ta Sverige tillbaks till överskott och starka offentliga finanser. Målet är full sysselsättning och vi kommer att arbeta med jobbfrågan intensivt. Entreprenörskapet ska stärkas. Sveriges internationella konkurrenskraft måste stärkas. Men vi måste också återupprätta den svenska modellen. Reparera arbetslöshetsförsäkringen. Se till att människor som är arbetslösa kan få en yrkesutbildning. Vi behöver återupprätta en riktig arbetslinje. Det är en aktiv utbildningslinje som ger människor hopp och framtidstro. Och vi vill investera i att människor som är sjukskrivna kommer tillbaka till arbete. För det är så oerhört viktigt att människor får chansen att arbeta och försörja sig själv. Vi rödgröna söker stöd för att bygga mera framtidsinriktat Sverige. Med mer högskoleutbildningar, bättre kvalitet i högskolan. Bygga om Sverige i form av infrastrukturinvesteringar och rotavdrag. Bygg ut rotavdraget så att det också gäller hyreslägenheter. Men det handlar också om välfärden. 25 000 personer har fått lämna kommuner och landsting under den här tiden. Och det fortsätter enligt vårpropositionen. Det är inte ansvarsfull politik. Men ska det gå så krävs det rättvisa. Och då krävs det att de som tjänar mest får vara med och bidra. Då krävs det att vi inte skattediskriminerar pensionärer. Men det krävs också en fast hand om de offentliga finanserna. Vi lämnade över ett överskott på 70 miljarder. Du lämnar tillbaka ett underskott på 70 miljarder. Nu är det budskapet från borgerliga partierna att det är sänkt skatt på allt. Det är bara fantasin som sätter gränser, säger Maud Olofsson. Ja, det är just det som är problemet med den borgerliga regeringen. Den 19 september går vi till val, kära vänner. Alternativet är då att få en rödgrön regering med en ny färdriktning för Sverige som värnar starka offentliga finanser, investerar i politik för fler jobb, bättre miljö, starkare välfärd och ökad rättvisa. Det är vägvalet 2010. Tack så mycket. Tack. Och på Thomas Östros anförande har finansministern Stefan Attefall, Carl B. Hamilton och Roger Tiefensee begärt replik. Och vi börjar med finansministern. Varsågod.
Herr talman! Sysselsättningen ligger nu 50 000 högre än 2006. Nästa år stiger den med 30 000. Därefter sammantaget under de kommande åren 150 000. Vi når 80-procentsmålet om vi bara inte gör några misstag i höstens val och röstar bort arbetslinjen. Men nu ljuder varningsklockorna, brandlarmen, på Finansdepartementet. Det är fara å färde i landet. Alarmklockorna ljuder. Det finns en risk för jobbstopp. Det finns en risk för jobbstoppspolitik. Det är alldeles uppenbart vad effekten blir av det rödgröna alternativet. Höjer man arbetsgivaravgifterna med 10 miljarder motsvarar det en nästan lika stor kostnadsökning som avtalsrörelsen. På en avtalsrörelse lägger man en annan avtalsrörelse. Det är inte så att vi ska ha låga löner, säger Thomas Östros. Men det är naturligtvis så att om vi har höga kostnader blir det inte jobb. Gör vi det dyrare, krångligare och mindre attraktivt att driva företag, då bryter vi, då knäcker vi, då stoppar vi. Då är det jobbstopp i svensk ekonomi. Backar vi på arbetslinjen, det är då flaskhalsarna står till. Det är det vi vet, det är de spärrar vi har i ekonomin. Då driver vi upp jämviktsarbetslösheten, då stannar arbetslösheten på 8-9 procent. Och det finns inte någon åtgärd som driver upp jämviktsarbetslösheten som de rödgröna inte planerar att genomföra. Man går med precision som en laser på de mest skadliga skatterna man kan hitta i en ekonomi och så skruvar man upp dem. Det här, det är farligt. Det är risk för jobbstopp. Det är en politik som ställer till det för Sverige. Och jag har tre frågor här. Hur kan ett jobbstopp och 10 miljarder i höjda kostnader göra att fler jobb kommer de kommande åren? Hur kan ett jobbstopp som gör att flaskhalsarna slår till göra att vi klarar en utdragen tillväxtperiod? Hur kan ett jobbstopp som gör att vi biter oss fast på en hög arbetslöshet göra att vi klarar välfärden? Det är de grundläggande frågorna till höstens val och till Thomas Östros i den här debatten. Tack. Replik, Thomas Östros. Herr talman, säger den finansminister som i sin första proposition drömde till med en arbetsgivaravgiftshöjning riktad mot småföretagen på 5 miljarder kronor. Inte konstigt att landets småföretagare är besvikna på den här regeringen. Säger den finansminister som har fått utföra ett personligt experiment på Sverige. Han kommer till finansministerposten och tänker sig att nu ska vi experimentera. Ökade klyftor, det är vägen fram till fler jobb. Därför inför han en helt ny skattemodell där pensionärerna betalar mer skatt än andra. Det ska ge jobb. Därför inför han en a-kasseavgift som fyrdubblas för kvinnligt anställda i handel. Medan hålls nere för manligt anställda akademiker. Det ska ge jobb på något vis. Därför halverar han den kvalificerade arbetsmarknadsutbildningen och skär ner komvux. Det ska ge arbete. Det är en politik för sänkta löner. En politik för ökade klyftor. Men vi har ju resultatet. Det är 100 000 färre i sysselsättning. Och det som är så oerhört viktigt för dig borde vara utanförskapet. Det är 70 000 fler i utanförskap och människor lever nu på socialbidrag. Har kommit längre ifrån arbetsmarknaden än någonsin tidigare. Titta på ett län som företagarlän som Jönköping. Där har din politik nu åstadkommit att långtidsarbetslösheten ökar med 70 procent. Det är livsfarlig politik. Det leder till jobbstopp, kan jag lugnt säga. Och det leder till en permanent hög arbetslöshet. Vi vet hur en politik ska bedrivas för att förhindra att arbetslösheten fastnar på dessa väldigt höga nivåer vi är på nu. Det är massarbetslöshet, Anders Borg. Och när du nu lägger dina prognoser som är mer optimistiska än någon annan, vart når du då? Jo, då säger du att om 4 år så har vi då en arbetslöshet och sysselsättning som ligger på samma nivå som för 4 år sedan. 8 år av jobbstopp med Anders Borgs politik. Det måste bytas till en sysselsättnings- och jobbfrämjande politik, eller hur? Tack. Replik, finansministern. Thomas Östros kan argumentera sig både röd och blå om han så önskar. Det ljuder varningsklockor. Lägger man en avtalsrörelse på en annan avtalsrörelse stiger kostnaderna. Då spelar det ingen roll om fack och arbetsgivare nu tar ansvar för att vi ska kunna ha en sysselsättningsökning de kommande åren. Lägger man på 10 miljarder i höjda arbetsgivaravgifter på företagen. Man fördubblar arbetsgivaravgifterna. Det betyder för metall- och handelsområdet nästan lika mycket som de framförhandlade löneökningarna. Och sen slår man till med flaskhalsar.
Sedan slår man till med alla metoder man kan för att förvärra flaskhalsproblemen. Man räknar hem att man ska kunna ha offentliga finanser som bygger på våra sjukförsäkringsreformer och förtidspensionsreformer, och så glömmer man bort att man därmed tappar 40-50 miljarder. Inte en enda av de tre grundläggande frågorna för svensk politik svarar Thomas Östros på. Han har inget svar. Hans enda svar är ett enda stort jobbstopp. Tack. Slutreplik, Thomas Östros. Vi har nu prövat din politik grundligt i 4 år. Sjuka har verkligen fått uppleva vad din politik, för det är du som är motorn bakom den mycket hårdhänta behandlingen av sjuka i Sverige. Det är du som driver fram detta, och Cristina Husmark Pehrsson får schavottera. Men har det lett till några fler jobb? Nej. Vi har fått ökade klyftor. Vi har fått orättvis beskattning. Vi har fått ökat utanförskap. Jobbpolitiken har havererat. Och nu visar ju Svensk Näringsliv i en rapport som kom idag att nu börjar företagen redan nu rapportera att de har svårt att få tag på de människor som de behöver när ekonomin sakta börjar gå lite bättre. Det är fler 2010 under massarbetslöshetens år som har svårt att hitta rätt folk än det var 2007 under högkonjunkturens topp. Och det beror ju på att en jobbpolitik som ensidigt tror att ökade klyftor, hota människor med fattigdom, se till att driva sjuka framför sig så att de ska ta ett jobb till lägre lön, det fungerar inte i ett modernt land som Sverige. Nu krävs investeringar, framtidstro, stark grepp om offentliga finanser. Och inte ett ljud, sa landets finansminister till de pensionärer som samlas här uppe och protesterar mot de djupa orättvisor som har skapats. Replik, Stefan Attefall. Vi har nu levererat 3 skattesänkningar för pensionärerna på sammanlagt 10,5 miljarder kronor. Det handlar om 5-6 tusen kronor för de flesta pensionärer i lägre skatt. Och det har motverkat mycket viktigt den kris som också drabbar pensionärerna i form av den broms som finns i pensionssystemet som Socialdemokraterna är med tillsammans med allianspartierna om att ha konstruerat ett sådant pensionssystem. Vi har sänkt skatten sagt var med 10,5 miljarder. Under Socialdemokraternas 12 år i makten har man inte lyckats med någon skattesänkning för pensionärerna. Nu säger Thomas Östros att han vill minska den här skillnaden, säger han, i beskattning. Man glömmer att tala om att det stora bidraget till den minskade skillnaden är att höja skatten för löntagare. Det är det alternativ som Thomas Östros la i höstas. Varför säger du inte det för? Och varför lyckas du själv inte under din tid som minister sänka skatten för pensionärer? Vi har gjort det. Permanenta skattesänkningar. Jag är stolt över det vi har gjort och jag vill gå vidare med ytterligare skattesänkningar. Men varför har du ingen praktisk rekord på området? Varför har du inte lyckats när du hade makten? Varför lyckas du bara prata om det i opposition? Tack. Replik, Thomas Östros. Herr talman, jag har verkligen försökt anstränga mig att förstå hur Kristdemokraterna tänker. För det finns ju ett socialt patos. Det finns ju en rörelse inom Kristdemokraterna som jag uppfattar det på ett annat sätt än som har visat sig i regeringsställning. En av de frågorna jag har är ju hur man med sån kirurgisk precision kan rikta skattelättnader till den rikaste procenten i Sveriges land. De har fått mer i skattelättnader än vad 25% av svenska folket har fått tillsammans. Är det rimligt? Är det att dela bördorna lika? Och då kommer vi till pensionärerna. För att det handlar, tror jag, inte bara om kronor och ören. Det är viktigt. Och vi vill sänka skatterna för pensionärer. Men det är också en fråga om moral och syn på varandra och på pensionärerna. Om man har jobbat hårt ett långt och strävsamt liv. Man har gjort avsättningar till sin pension regelbundet. Vad är det för idé som säger att när man sen tar ut sin pension, när man går till det, så ska det beskattas hårdare? Vad är det för moralisk kompass som Kristdemokraterna har i den frågan? Och min andra fråga gäller ju, på vilket sätt skapar det arbete? Jag noterar att Anders Borg, han vill inte svara på det. Det förstår jag, för att jag tror nämligen att det finns inget svar på att beskattning av pensionärer, om den görs hårdare, så får ungdomar arbete. Det är en väldigt komplicerad koppling i så fall, men Stefan Attefall kanske kan reda ut den. För att om inte det är så, då faller ju hela idén. Då är det bara det att ni vill ha en orättvis beskattning. Och är det så att det är det som är Kristdemokraternas politik?
Sedan har vi frågan som jag tycker att Kristdemokraterna borde förundra sig lite över. Det är välfärden. När man gör sådana här gigantiska skattesänkningar och gör det på lånade pengar, då undergräver man ju möjligheterna till att ha en bra kvalitet i äldreomsorgen och förskolan och skolan. Och nu kommer dessa löften, skattesänkningspopulismen, som säger att nu ska det sänkas med 100 miljarder till. Var finns engagemanget för en stark välfärd? Det gemensamma ansvaret, Stefan Attefall. Tack. Replik, Stefan Attefall. Engagemanget finns för att skapa ett samhälle som växer, där människor kommer i arbete. Jobbskatteavdrag i olika former finns i en rad olika länder, har prövats och också varit framgångsrik. Kom också ihåg att 2/3 av de pengar som vi lägger på jobbskatteavdraget går till människor som har löner understigande 26 000 kronor i månaden. Det är inga höginkomsttagare. Men jag noterar att Thomas Östros inte svarar på frågan varför inte han lyckades sänka skatten för pensionärer under sina 12 år i makten. Men han lyckades faktiskt med någonting annat. Han lyckades sänka skatten med 50 miljarder för löntagare. Och det var just löntagare och inte pensionärer. Och de som hade höga inkomster fick en större skattesänkning än annan. Och dessutom avskaffade ni arvs- och gåvoskatten som verkligen gynnade rika människor. Varför nämner du inte om den ensidiga skattesänkningen till löntagare när du faktiskt nu försöker skapa retorik om att det skulle vara bara, jag ska säga, löntagare som får skattesänkningar? Hur är det med retoriken? Är det inte ganska ihåligt? Inget utfört själv som minister. Dessutom gjorde han en skattesänkning bara för löntagarna som minister. Slutreplik, Thomas Östros. Herr talman, det är ju fel. När vi sänkte skatten så sänkte vi skatten för samtliga när vi gjorde förändringar i grundavdraget. Sen gjorde vi en kompensation för egenavgifterna som var en del av budgetsaneringen efter Kristdemokraterna, Moderaterna, Folkpartiet och Centerpartiets fadäser under början på 90-talet. Det blev det återbäring på när vi kom på fast mark. Men när vi sänkte skatten när vi var på fast mark så var det för alla lika. Nu är det ju så att nu säger Stefan Attefall att det finns en särskild högre pensionärsskatt i de flesta andra länder. Men så är inte fallet. Fredrik Reinfeldt sa också det. Han sa att i Finland så hade de det. Men Finland hade det en kort stund. Men upptäckte det en reaktion man fick från människor som tyckte att det var djupt orättfärdigt. Och jag tror att det handlar just om den här moraliska dimensionen som finns i skattepolitiken. Och att Kristdemokraterna nu ställer upp på det enda vallöfte som regeringen hittills har gett. Att klyftan mellan pensionärer och löntagare i beskattningen, den ska vara kvar. Det har Reinfeldt sagt mycket tydligt. Det har Borg vidimerat. Och nu hör vi också Stefan Attefall försvara detta. Jag tycker det är djupt olyckligt besked till landets pensionärer som har samlats på Mynttorget. Tack. Replik, Carl B. Hamilton. Herr talman, jag tänkte för tids vinnande, man har inte så mycket tid som repliktagare, visa upp den här första sidan, nej, uppslaget ska jag säga, Dagens Industri. Och jag ska återkomma till varför jag visar det. Jag blir nämligen så upprörd över den svartmålning som Thomas Östros och Socialdemokraterna gör av Sverige. Sverige är ett bra land, men det som ni gör, dessa jeremiader över hur det svenska ekonomin och det Sverige är, stöter mig väldigt mycket och jag tycker det är ovärdigt. Dagens Industri, det är ju alltså inte allianstidning det här, skriver Sverige är EU-mest. Ja, nu skrattade ni mot dem. Detta är den mest spridda tidningen i hela Sverige. Sverige är Europamästare i ekonomi. Sverige klarade krisen bäst av de rika länderna. Små skulder lyfter Sverige. Bland de rika EU-länderna har Sverige klarat krisen bäst. Budgetunderskottet är litet. Inget rikt EU-land slår Sverige på fingrarna. Detta är citat från Dagens Industri. Och jag säger det därför att jag tycker att det här som Thomas Östros börjar med, till exempel att nu BNP faller. I själva verket så är det ju så att Sverige har ju drabbats av en internationell kris. Den BNP föll i Sverige med 5%, ungefär lika mycket som i andra länder. Men det som skiljer Sverige från andra länder, det är det att vi nu har en väldigt snabb återhämtning. Och vi kan ju se här till exempel att sysselsättningen är minst 50 000 högre idag än 2006. Så trots krisen
ligger alltså sysselsättningen högre i dag än när vi tog över. Och den kommer sannolikt att vara minst 30 000 mer år 2011. Alltså, våra motåtgärder mot krisen har fungerat. Och våra motåtgärder mot arbetslösheten har också fungerat. Tack. Replik, Thomas Östros. Tack, herr talman. Det finns ju bara ett skäl, och det vet ju Hamilton med sin erfarenhet av att arbeta i borgerliga regeringar i början på 90-talet. Varför Sverige hade ett starkt utgångsläge när krisen kom. Det var ju det överskott som vi rödgröna lämnade över i offentliga finanser. På 70 miljarder, som nu innebär att Anders Borg och Carl B. Hamilton lämnar över ett underskott på 70 miljarder om ni får lämna till hösten. Så ser ju sanningen ut. Och då är det så att Sverige är ett fantastiskt land med fantastiska förutsättningar. Och den svenska modellen är ju en modell som är vida överlägsen många andra modeller att hantera de svåra utmaningar vi har framför oss. Men ni skjuter ju in er på de bärande delarna i den modellen. Att det finns en trygghet i omställningen. Att människor inte hamnar i fattigdom om man blir sjuk eller arbetslös. Att det finns en näringspolitik som investerar i forskning och utveckling så att vi får fram de nya produkterna och är internationellt konkurrenskraftiga. Inte som ni satsar på att subventionera jobb som inte klarar sig på marknaden. Att det finns en välfärd som i svåra tider inte behöver säga upp människor i sjukvård och barnomsorg och äldreomsorg utan kan se till att utveckla kvaliteten. Men när man gör som Carl B. Hamilton gjorde nu och gjorde när vi var i regeringsställning förra gången. Ständigt vill sänka skatten till varje pris även om det sker med lånade pengar. Då hamnar man i det läge som vi har hamnat i nu. Sysselsättningen har fallit mycket kraftigt. Då säger Hamilton att men det kommer fler jobb framöver. Om 2 år så kommer det jobb. Känner ni igen det? Det sa regeringen 2006. De första jobben som nu kommer, så Anders Borg, det är ju socialdemokratiska regeringens förtjänst. Då kom det 150 000 nya jobb. Men om 2 år, då kommer de jobb som Anders Borg har skapat förutsättningarna för. Och fortfarande väntar vi. Det är 2 år kvar även nu. När infrias löften om dessa fantastiska sysselsättningsutvecklingar, Carl B. Hamilton? Det finns ju bara i era tomma prognoser. Tack. Replik, Carl B. Hamilton. Herr talman, nej, det finns inte bara i prognoserna. Sysselsättningen idag är 50 000 fler än 2006 när vi tog över. Det är inte bara prognoser. Vi har facit i hand, Thomas Östros. Sen, för det andra, lånade pengar. Alltså, det är inga lånade pengar. Statsskulden minskar. Den offentliga skulden minskar. Det låter ju på Thomas Östros som om vi lånar för att bygga upp ett skuldberg. Det är helt fel. Det offentliga skulden minskar, statsskulden minskar. Sen är det ju också fascinerande här att höra denna paradisiska beskrivning av Sverige under Göran Persson och Thomas Östros tid som ministrar och det helvetets förgård som Östros beskriver alliansregeringens tid. Jag tycker det är beklämmande. Denna svartmålning, denna nedsvärtning av Sverige och den politik och det land som vi lever i. Tack, herr talman. Tack. Slutreplik, Thomas Östros. Herr talman, Sverige är ett mycket bra land. Och jag brinner av iver för att få vara med och ta ansvar för att utveckla Sverige vidare. För det behövs sannerligen. Nu försöker Carl B. Hamilton, precis som förra debatten vi hade, på något vis få statistiken att låta som att det är ökad sysselsättning, det är minskad arbetslöshet och det är inga underskott. Men lyssna på din finansminister Anders Borg. Han säger från talarstolen att det är 100 000 färre sysselsatta. Det är 100 000 fler arbetslösa. Det är 70 000 fler i utanförskap. Och den tillväxt ni jublade över för en månad sedan har ni fått kraftigt revidera ner när ni lägger vårpropositionen på riksdagens bord. Och ni lämnar ett underskott återigen efter er. Jag har ju fått lära mig hur viktigt det är att ta ansvar för Sveriges ekonomi. Jag har ju fått lära mig vad som händer om man tappar greppet över offentliga finanser. När underskottet växer. Och därför så kommer vårt budskap vara detta. Aldrig att vi försätter landet i en situation där vi får sånt fall i sysselsättningen och sån ökning i budgetunderskottet. Utan vi tar ansvar för Sverige. Tack. Replik, Roger Tiefensee.
Herr talman! Den rödgröna oppositionens ekonomiska alternativ är fortfarande höljt i dunkel. Thomas Östros säger här att det kommer en gemensam motion inom några veckor. Då får vi se hur mycket som klarnar. Men ett av få klara besked på skatteområdet, det verkar ju vara där som det är de största skillnaderna, som den rödgröna oppositionen har lämnat och gjort det tidigt. Det handlar om att man vill chockhöja skatten eller kostnaderna för unga anställda. Är det ert viktigaste besked, eftersom det kom först, är det ert viktigaste besked att höja skatten för att ha en ung anställd? Och vi pratar inte en liten skattehöjning, vi pratar om en chockhöjning. En ung person som jobbar inom Handels har en 18-årig månadslön på 16 000. Då pratar vi 2 500 kronor per månad, lite drygt. Över 30 000 per år i ökad kostnad för att ha den unga personen anställd. Jag noterade att Thomas Östros inte berörde ungdomsarbetslösheten i sitt anförande. Det är ett strukturellt problem vi har, som vi har dragits med både när det var högkonjunktur och när det är lågkonjunktur som nu. Vi brukar ibland jämföra oss med Danmark och det brukar vara tre delar man ser som skiljer Danmarks lägre ungdomsarbetslöshet mot Sverige. Det är att de har en fungerande lärlingsutbildning, mer flexibel arbetsrätt och lägre ingångslöner via lärlingslöner. Vi har gjort på alla dessa områden. Vi har sänkt kostnaden istället för att gå in i avtalen för att ha unga anställda. Vi har reformerat gymnasieskolan och på arbetsrättens område så har vi dragit tillbaks dumma förslag som till exempel skulle försvåra säsongsanställningar. Problemet för Thomas Östros är att ni vill ju inte göra någonting av detta. Ni vill inte göra någonting av det som hindrar oss att från strukturellt komma närmare Danmarks lägre ungdomsarbetslöshet. Tack. Thomas Östros, replik. Jag tycker det är bra att Centern vill symbolisera regeringens arbete med ungdomsarbetslösheten. För det kanske tillhör de mest allvarliga misslyckandena under de här fyra åren. Sverige har ju faktiskt en av Europas högsta arbetslösheter på ungdomssidan. Det är väldigt allvarligt, för nu kommer de stora ungdomskullarna in från gymnasiet. Ivriga att få utbilda sig, men det är köer till högskolan. Om de inte har fått med sig utbildningen så vill de revidera eller förstärka sin utbildning. De kommer inte in på komvux. Om de inte har lusten att studera så vill de ha ett arbete. De kommer in i en totalt tom jobb- och utvecklingsgaranti för ungdomar som innebär i huvudsak ren passivitet. Det är farligt. Det här är det finaste vi har. De är vår framtid. De är ivriga, de är välutbildade, de vill ta ansvar, de vill vara med. Och de släpps inte in. Och då har Centern ett förslag som ska lösa allt, nämligen den här nedsättningen av arbetsgivgifter för företag som har ungdomar anställda. Ja, den är ju ett fullständigt fiasko. Det kanske är den mest ineffektiva arbetsmarknadspolitiska åtgärd som någonsin har genomförts i Sverige. Den kostar 11 miljarder. Alla experter avrådde, gör inte detta, det skapar inga nya jobb. Ni gjorde det ändå. Och vad har hänt? Ja, ungdomsarbetslösheten i Sverige har ju ökat snabbare just för ungdomar än för övriga, och de har ändå fått en kraftigt ökad arbetslöshet. Så det fungerar ju inte. Vi lärde oss av många år i regeringserfarenhet att man måste så här titta på verkligheten. Jag lärde mig det av forskarutbildningen också. Titta på verkligheten. Fastna inte i modellen. Se om det fungerar. Men det gör inte ni. Det ungdomar behöver, det är precis det man har gjort i Danmark. Ett tydligt besked om att man har rätt från dag ett till insatser. Utbildning, det ska göras om det krävs. Och man ska heller inte kunna tacka nej till insatser naturligtvis. Vi ska ställa krav och ge möjligheter till våra ungdomar. Men det är ju inte arbetsrätten som har försvagats i Danmark som har skapat ungdomssysselsättning. Den har varit som den har varit under årtionden. Det är aktiva åtgärder, krav, plikt, men också rätt och möjligheter för ungdomar som har pressat ner ungdomsarbetslösheten. Och det vill vi göra i Sverige också. Tack. Replik. Tack, herr talman. Thomas Östros står här och säger som att om man höjer kostnaden för att ha en 18-åring anställd med 2 500 kronor i månaden så skulle det inte hända någonting. Det skulle inte hända någonting i Thomas Östros värld. Uppenbarligen så bränner de skattenedsättning som det innebär. Det är väl 11 miljarder ungefär. Så mycket i Thomas Östros fricka att han inte kan motstå att dra tillbaka den.
jag vet inte riktigt, någonstans in i budgetens svarta hål i det rödgröna alternativet. Problemet är ju att vi har haft en finanskris, en lågkonjunktur av icke sällan skådat slag. Och då ungdomar har drabbats hårt. De har många gånger sist in på arbetsplatser och åker först ut. Thomas Östros vill dessutom införa rätt till heltid, försvåra för säsongsanställningar. Varför vill du göra det svårare för unga att få jobb och dyrare att ha unga anställda? Jag kan inte förstå det. Tack. Slutreplik, Thomas Östros. Det är alldeles tydligt att Centern kommer att ha en jättekonflikt med till exempel TCO på det här området. De har ju tittat ordentligt. Är det arbetsrätten som är orsaken till ungdomsarbetslösheten? Och tittat hur det ser ut i verkligheten. Och kommit fram till att nej, de drabbas inte av turordningsreglerna på det sätt du beskriver. Det är väldigt få exempel man kan hitta i verkligheten. Det du gjorde, Roger Tiefensee, det var att du drämde till med en mycket kraftig skattehöjning för landets småföretag. Inte minst LRF är oerhört upprörda över att den skattelättnad som vi införde under vår regeringstid, den tog ni bort. För den var väldigt bra för dem som hade 3, 4, 5 anställda, inte minst i tjänstesektorn. Du höjde skatten kraftigt. Och så gjorde du istället den här ungdomsinriktade sänkningen som ju inte har fungerat alls. Vi vill ge en kraftigare rabatt, en mycket kraftig rabatt, till de företag som anställer en långtidsarbetslös ungdom. För de behöver få den subventionen för att få den anställningen. Och sen en ordentlig utbildningssatsning och trainee-program i välfärden. Bjud in våra unga och låt dem ta ansvar, låt dem växa med ansvaret. Det är vägen framåt. Unga och pensionärer kommer att vara viktiga det här valet för oss. Tack. Anförande Roger Tiefensee. Herr talman, efter finanskrisen och den djupa lågkonjunkturen blir tecknen på återhämtning i den svenska ekonomin nu allt fler och allt starkare. Regeringen bedömer att sysselsättningen vänder uppåt under andra halvan av 2010 och att arbetslösheten snart når sin topp på drygt 9%. Och det ska man jämföra med de bedömningar och prognoser som fanns i budgeten för 2010 års budget. Då antogs arbetslösheten toppa på 11% år 2010. Det här, herr talman, är exempel på regeringens politik som har gjort skillnad. Herr talman, Centerpartiets och alliansregeringens viktigaste målsättning i den ekonomiska politiken är att minska utanförskapet och att få fler i arbete. Därför vill vi ytterligare stärka arbetslinjen, främja omställningar och förhindra att människor hamnar i passiva system och bidragsberoende. Det är precis som namnet på vårbudgeten, Sveriges väg ur krisen. Det är endast genom att fler arbetar, betalar skatt och bidrar till vår gemensamma välfärd som vi kan alla få det bättre. Det är endast så vi möjliggör reformer som fortsatta skattesänkningar för pensionärer, satsningar på barnfamiljer och unga samt mindre krångel för de företag som skapar nya jobb. Just sådana åtgärder som vi presenterar i vårbudgeten idag. Herr talman, tack vare att regeringen byggt upp buffertar i goda år och varit sparsamma med skattebetalarnas pengar så kan vi nu har vi kunnat satsa oss ur krisen utan att förtroendet för svensk ekonomi har urholkats. Och det här att vara sparsam med skattebetalarnas pengar, det har blivit ett begrepp som har satt sig. Men vad innebär det? Ett konkret exempel. Skydd för värdefulla skogar. Biologisk mångfald är en hörnsten i alliansens miljöpolitik. Regeringen har prioriterat skydd av värdefull natur och särskilt delmålet om skydd av värdefull skog. Och då, herr talman, när alliansregeringen tillträdde 2006 så var målet om skyddsvärd skog utom räckhåll. Miljömålsrådet uttryckte i sin de facto-rapport 2006, och jag citerar, med nuvarande anslagsnivå uppnås målet först 2020. Målet var tänkt att nås 2010.
Centerpartiet och alliansregeringen bytte därför strategi. Vi har förstärkt anslaget för biologisk mångfald. Under perioden 2003-2006 var det 6 miljarder. Under perioden 2007-2010 är det nu 7,5 miljarder. Men vi har dessutom använt den statliga marken. Vi har skyddat 111 000 hektar värdefull skog på statens marker. Och i den här vårbudgeten så presenterar vi nu det sista steget för att uppnå målet till det år som det var tänkt att nå, 2010. Vi gör det genom att 100 000 hektar produktiv skogsmark överförs från Sveaskog till staten för att kunna användas och byta mot privata större skogsägares marker som är skyddsvärda. Mikaela Valtersson och jag har i flera budgetdebatter haft replikskiften om just det här. För tre år sedan, 2007, den 16 april, så ställde Mikaela följande frågor till mig. Och jag citerar, kommer det någon satsning på biologisk mångfald framöver? När har ni tänkt klart? Kommer ni att försöka nå målet om en biologisk mångfald eller är de här pengarna tillbakadragna permanent? Slutcitat. Nu har du svaret, Mikaela. När vi når målet som inte ni var ens i närheten av att nå. Och vi har dessutom varit sparsamma med skattebetalarnas pengar. För skulle man ha fortsatt den här gamla strategin att socialisera små skogsbrukares mark och köpa upp hela tiden motsvarande de här 190 000 hektaren som vi har skyddat eller ska byta från statlig mark, ja då hade det kostat 9,5 miljarder. Vi når ett mål på ett annat sätt och är dessutom sparsam med skattebetalarnas pengar. Och ett annat resultat, herr talman, som jag ska lyfta på de sista 30 sekunderna. Det är i de små företagen som vi har de stora potentialen att få nya jobb. Därför är jag väldigt, väldigt glad att vi nu i den här vårbudgeten också kan presentera förslaget om att göra revisionsplikten frivillig för små företag. Det innebär en stor regelförenkling och det frigör utrymme för de små företagen att fokusera på sin kärnverksamhet och inte minst ekonomiskt utrymme. Det kan handla om mellan 10 000 och 20 000 kronor per företag. Och det är en viktig frihetsreform för Sveriges företagare. Tack. Tack. För Roger Tiefensees anförande har Mikaela Valtersson begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tänkte att vi skulle fortsätta den där dialogen som Roger Tiefensee refererade till. Ni har levererat en budget idag som är helt tom på åtgärder på klimatsidan. Ni har valt att inte, varken ta ansvar på hemmaplan och göra det som krävs för att minska klimatutsläpp. Men inte heller ta ledartröjan och ta ansvar internationellt och försöka påverka det internationella globala arbetet för att komma till rätta med klimatproblemen. Finansministern brukar ju säga nu för tiden att det inte är något bra med höjd koldioxidskatt. Och det där lilla uppvaknandet som vi såg i klimatfrågan efter valet blev väldigt kortvarigt. Det är tillbaka till de gamla Moderaternas synsätt. Och det kan man kanske förstå när det gäller Moderaterna, eller man är i varje fall inte förvånad. Men hur kan ni, som kallar er alliansens gröna alternativ, stå upp för en sån massiv avsaknad av klimat- och miljöansvar? Det är inte nog med att ni har en miljöminister som offensivt försvarar stora motorvägsbyggen, vargjakt och kärnkraftsutbyggnad. Ni gör inget för att motverka effekterna av uttagsskatten på vindkraftskooperativ. Nu är det risk att många vindkraftskooperativ slås ut. Ni avskaffar skatten på handelsgödsel. Ni avskaffar klimatinvesteringsstöd. Ni presenterar infrastruktursatsningar som kraftigt ökar andelen vägsatsningar i förhållande till järnväg. Ni frångår därmed den tydliga prioriteringen på järnväg som vi hade förra mandatperioden. Och ni lyckades inte i Köpenhamn att leda mötet till ett klimatavtal. Ni röstade i EU-parlamentet emot införande av en europeisk koldioxidskatt, trots att ni säger era andra ambitioner. Är det här vad man får om man röstar på Centerpartiet vad det gäller klimat- och miljöpolitiken? Tack. Replik, Roger Tiefensee. Tack, herr talman. Jag kan notera att Mikaela Valtersson inte med ett ord berörde det jag frågor och påståenden jag ställde i det gäller biologisk mångfald och skydd av värdefull skog. Jag skulle uppskatta att Mikaela ägnar någon sekund åt det och bekräftar att vi har faktiskt nått det mål som inte ni ens var i närheten av att nå.
utan att för den skull ha som ambition att socialisera småbruksägare, små skogsägares marker och på det sättet lägga en våtvarm filt över landsbygden. För det är det som jag känner att Mikaela Valtersson och Miljöpartiet håller på med. Man vill höja bensinskatten med 2 kronor utan någon slags kompensation. Alltså utan det här som brukar kallas för grön skatteväxling som en gång var Miljöpartiets adelsmärke. Nu är det bara grön eller rödgrön skattechock som gäller. Klimatåtgärder, för att svara på Mikaela Valterssons fråga. Vi gör järnvägssatsningar. Vi har lagt fram planer för både väg och järnväg. Planer som är större när det gäller järnvägsinvesteringar än vad de har varit tidigare. Vi gör en kraftig satsning för att tågen ska komma i tid, inte minst i storstadsområdena. Sen så... Ja, det har ju haft en vinter också. Sen så hänger Mikaela Valtersson och Miljöpartiet upp sig på att vi har mer pengar till underhåll av vägar. Ja, alltså kolla på Sverige. Det är Sverige utanför Stockholm där du bor. Det är väldigt mycket vägar, väldigt långa avstånd. Det är rätt så naturligt att man behöver ha större underhåll på vägarna när vägnätet är 10 gånger större än järnvägsnätet. Men vi gör större investeringar på järnvägen. Ni hade 110 miljarder i järnvägssatsningar i era förra planer. Hälften var finansierat. Det räcker ju inte med vackra ord, man måste ju ha pengarna på bordet också. Tack. Replik, Mikaela Valtersson. Tack, herr talman. Jag ska ägna några sekunder åt biologisk mångfald, Roger Tiefensee. De åtgärder som ni gör med Sveaskog är bra. Men de är långt ifrån tillräckliga. Det är ett engångsåtgärd. Och ni har expertmyndigheter och en stor process som har varit i Miljömålsrådet. Där ni har frågat efter hur ser tillståndet ut, vad behöver göras. Och de har levererat svar. Det är en mängd åtgärder som behöver göras. Ni struntar i att sedan genomföra de åtgärderna. Det är där vi står idag. Ni aviserar samtidigt att det blir framtida minskningar av anslaget på skydd av skog på 200 miljoner per år. Det är inte att ta ansvar. Svenska Naturskyddsföreningen har gjort en alldeles aktuell granskning av regeringens politik som visar att det statliga anslaget för 2010 räcker till att skydda hälften så mycket skogsmark som den summa som fanns 2006. Det är det som är verkligheten. Det krävs väsentligt högre ambitioner för att nå ett långsiktigt mål. Ni har inte levererat något mål, ni har bara levererat ett delmål. Tack. Slutreplik, Roger Tiefensee. Tack, herr talman. Det viktiga är att vi når det delmål som inte ens ni var i närheten av att nå. Och Mikaela Valtersson säger att det är en engångsåtgärd. Jag tackar för det. Eftersom arbetet var så uppdämt behov så måste vi göra en stor åtgärd nu för att nå målet. Sen är det klart att vi då när vi byter mark inte behöver ha så stora anslag. Men det är ju inte anslagen som är det viktiga. Det är antalet hektar som skyddas. Och jag tror att Mikaela Valtersson och jag är överens om det. Att det är skyddade skogen som är det viktiga. Inte hur höga anslagen är. Vi har haft högre anslag än vad ni har haft under den förra mandatperioden. Vi har 7,5 miljard för biologisk mångfald jämfört med 6 miljarder som ni hade. Vi når det mål fast med en annan strategi som inte ni ens var i närheten av att nå. Och jag uppskattar att Mikaela Valtersson ändå uttrycker en liten grann glädje över detta. Tack. Tack. Carl B. Hamilton, anförande. Herr talman, jag vill återkomma till detta att oppositionen inte nämner krisen med ett enda ord. Det är fel. Man nämner det i förbigående. Man nämner det som en bisats. I själva verket så är det så att BNP i Sverige har fallit med 5%. Vi har kvar 95%. Det är inte konstigt då att arbetslösheten ökar. Det är inte konstigt att bromsen i pensionssystemet slår till. Vi har färre arbetsplatser, vi har mindre pengar. Men, och då kan man säga det att de politiker som kolporterar en falsk eller halvsann verklighetsuppfattning, de är farliga. Det gäller vare sig deras falska verklighetsuppfattning är medveten eller helt avsiktlig. Men
Tack vare att vi faktiskt haft ordning, eller vi har haft ordning i offentliga finanser, har vi kunnat driva en effektivare krisbekämpning i Sverige än i kanske något annat land. Och det är det som också förklarar varför sysselsättningen i Sverige ökar. Vi driver en politik för fler jobb och därmed för ökad rättvisa. Det är vi som står för rättvisa därför att vi arbetar konsekvent, uthålligt, envetet, envist med arbetslinjen. Vilka indikationer man än tittar på så är det sysselsättningen och arbetslösheten som är avgörande för om man har ett land med små inkomstskillnader, med små välståndsklyftor. Därför är arbetslinjen väsentlig. Och det är därför som Socialdemokraterna tidigare har drivit full sysselsättning som en så intensivt omhuldad mål. Men nu gör man inte det. Man gör det i teorin, man gör det på pappret. Men man gör det inte i den faktiskt förda politiken. Vi vet och vi förstår sambandet mellan sysselsättning och mer rättvisa. Det är inte så att pengarna beslutas i Finansdepartementet och sedan trycks i Riksbanken. Det är på det sättet att det finns en sektor utanför kommunen och utanför landstinget, nämligen företag och företagare, privata, både i varuproduktion och i tjänsteproduktion, som producerar det som sedan beskattas. Jag vill understryka också att det finns en tendens att osynliggöra industriarbetaren. Det är där hos industriarbetaren, vare sig det är en man eller en kvinna, som den stora arbetslösheten har ökat. På bara några veckor hösten 2008 så dök exporten med 20%. Det är klart att det har satt sina spår. Och jag tror att vi måste fokusera, inte som oppositionen lätt gör, på arbetsmarknadspolitik och kommuner och landsting i krisbekämpning, utan på att få tillbaka industrisektorn, exportsektorn, till tidigare nivåer och tidigare kapacitet. Vi vill, och jag vill där, och då ska man ju också, för att inte osynliggöra detta, nämna, tycker jag, den väldigt viktiga anpassning som man gjorde när man tvingades sluta krisavtal i industrisektorn om lägre lönekostnader och inkomster för att rädda jobben. Det var väldigt viktiga uppoffringar. Jag vill också understryka att regeringen stödjer naturligtvis den här återkomsten för industrin på olika sätt. Vi har anslagit extra utbildningsplatser i Västra Götaland som en motåtgärd. Vi satsar på yrkesutbildning, högskolan och så vidare. Det nämndes här läkemedelsindustrin. Ja, jag vill då påpeka att det branschprogram som Socialdemokraterna lyfter fram, det är 40 miljoner. Vi satsar 5 miljarder på utbyggnad av forskning och utveckling och universitet. Det är helt olika storleksordningar. Herr talman, jag vill avsluta med ungdomar. Det är ett mycket stort problem, vare sig man är ung eller man är mamma och pappa eller mormor och morfar. Vi vill ha en fortsatt halverad arbetsgivaravgift, det vill säga löneskatt, för dem under 26 år. Oppositionen vill avskaffa detta. De vill återföra till en full arbetsgivaravgift. Det kommer att ge fler arbetslösa ungdomar. Det är en av våra insatser mot ungdomsarbetslösheten. Tack, herr talman. Tack. Och på Carl B. Hamiltons anförande har Ulla Andersson och Mikaela Valtersson begärt replik. Vi börjar med Ulla Andersson. Varsågod. Tack, herr talman. Om man tittar på hur arbetsmarknaden har utvecklats det senaste året så kan man se att andelen kvinnor som står utanför arbetskraften har ökat med 45 000 medan andelen män som står utanför arbetskraften har ökat med 2 000. Kvinnors arbetsmarknad har utvecklats betydligt sämre det senaste året. Sysselsättningsgraden minskar mer bland kvinnor än män och sysselsättningsgraden bland kvinnor är 5% lägre än för män. Deltidsarbetslösheten ökade. Och det här ska då jämföras med de reformer regeringen har genomfört, jobbskatteavdraget, sjukförsäkringen och arbetslöshetsförsäkringen, som lett till ökade klyftor, men som har motiverats med att det ska gynna framförallt kvinnor.
Ja, jag beskrev arbetsmarknaden. Men vad har hänt mer? Jo, vi har fått 113 000 fler fattiga kvinnor under den här borgerliga regeringen. Var fjärde ensamstående mamma lever under fattigdomsgränsen. Inkomstskillnaderna har ökat med 1080 kronor per månad. De 10% rikaste har fått 60% av inkomstförstärkningarna. Och i den gruppen är 76% män. Det är en lång rad reformer som ni har genomfört som har lett till det här. Ni har försämrat sjukförsäkringen, deltidsstämplingen och ni har bidragit till att 25 000 jobb i välfärden har försvunnit. Det är resultatet av 4 år av antingen en könsblind politik eller en mycket medveten, en könsmedvetenhet som har lett till det här resultatet. Så Carl B. Hamilton, vad förklarar du de här siffrorna med för utvecklingen på kvinnors arbetsmarknad och den kraftiga ökningen av fattiga kvinnor? Tack. Replik, Carl B. Hamilton. Tack för den frågan. Om man tittar på svensk arbetsmarknad under de här åren, vilken del av arbetsmarknaden är det som har varit värst utsatt? Jo, det är industrisektorn. Jag nämnde precis det. Huvuddelen av de som arbetar i industrin är fortfarande män. Män i Sverige har drabbats av arbetslösheten under krisåren här betydligt värre än kvinnor. Det är ingen tröst, men det är ett konstaterande att det är så det är. Och därför blir det här i själva verket en, vad sa du, könsblind beskrivning utav arbetsmarknaden att fokusera på kvinnor där det akuta problemet är ökad arbetslöshet bland män. Det har ju ökat mycket snabbare. I själva verket så osynliggör Ulla Andersson arbetslösheten bland män i Sverige genom sitt anförande. Jag ställer inte upp på det. Jag ställer inte upp på det här osynliggörandet utav mäns arbetslöshet. Sen, Ulla Andersson, ni i den röda, på den röda sidan, ni vill avskaffa RUT-avdragen. Den ger jobb för kanske 11-12 000 personer. 6-7 000 heltidsjobb. Det är 80% av de här som är kvinnor som ni vill kasta ut i svartjobb eller arbetslöshet. 80% är kvinnor. 50% har invandrarbakgrund. De vill ni kasta ut i arbetslöshet eller i svartjobb. Och ni bagatelliserar hela tiden denna konsekvens av RUT-avdragen. Jag undrar, Ulla Andersson, varför har du denna könsblinda beskrivning av svensk arbetsmarknad 2008, 2009, 2010? Tack. Nej, jag har en fråga kvar till Ulla Andersson med anledning av detta och inte minst industrisektorn. Ulla Andersson, är du marxist? Tack. Ulla Andersson, replik. Ja du, Carl B. Hamilton. Jag märker att du inte vill svara på mina frågor. Jag frågade varför det hade blivit 113 000 fler fattiga kvinnor under er regeringsperiod. Och samtidigt som de reformer ni har genomfört, och ni säger att de reformerna just ska gynna gruppen kvinnor. Och jag beskriver hur fattigdomen breder ut sig och hur kvinnors arbetsmarknad har påverkats. Och du försöker vända det på något sätt så att du absolut inte vill ta ansvar för den politik du har fört och som har satt så här många kvinnor i en ohållbar situation. Jag sa att deltidsarbetslösheten har ökat, att 45 000 kvinnor står att ställs utanför arbetskraften under det här året. Och jag sa att 25 000 jobb har försvunnit i välfärden. Vore det inte dags att svara på vad har er politik ställt till med? Skulle inte du behöva ta ansvar för det istället för att hålla på och raljera på det sättet du gör? Tack. Slutreplik, Carl B. Hamilton. Herr talman, jag raljerar inte. Jag talar ju om konsekvenserna av er politik. Det är ju på det sättet. Alltså RUT-avdragens avskaffande kommer att kasta ut 80% av 10-12 000 personer, de är kvinnor, i arbetslöshet eller svartjobb. Det är ju den politik som ni står för. Det tycker jag är ett mycket större problem än de andra siffrorna som jeremiaden kom här från Ulla Andersson. Det är ett allvarligt problem. Det är ett mycket allvarligt problem. Dessutom så förstår jag inte varför det ska vara på detta sättet att
Putsa fönster, det är fel. Den möjligheten vill ni avskaffa. Den rutavdragen. Men däremot att montera fönstren när det är manliga byggjobbare som gör det, det tycker ni är okej, för ni vill fortsätta med rotavdragen. Detta är ju verkligen en diskriminering av kvinnor i den förda politiken som ni föreslår. Eller i den politik som ni föreslår. Den förs inte, och förhoppningsvis så förs den, kommer den aldrig att föras. Tack. Tack. Anförande Stefan Attefall. Förlåt. Mikaela har replik. Mikaela Valtersson har replik. Tack, herr talman. Stefan får vänta en liten stund. Ni har den här mandatperioden aktivt försämrat sjukförsäkringen. Och jag undrar om det kan, och jag tror inte att det kanske är någon annan del av den här regeringens politik som har gjort människor mer upprörda än just förändringarna i sjukförsäkringen. Att försämra för människor som är allvarligt sjuka, att minska deras inkomster i tron att de ska bli friskare, är ett hån mot människor som är drabbade av sjukdom. Jag vet ju att Folkpartiet tidigare åtminstone har drivit höjt tak i sjukförsäkringen utan att lyckas få med era regeringskollegor. Så jag utgår lite välvilligt från att ni har lite ambitioner i den här frågan. Efter en förödande kritik ute i samhället och bland människor när ni har infört en bortre gräns i sjukförsäkringen som kastar ut allvarligt sjuka människor ur trygghetssystemet, så har ni gjort några smärre justeringar. Men fortfarande finns det en väldigt stark kritik av försämringarna i trygghetssystemet i sjukförsäkringen. Fackförbundet Statstjänstemännen visar i en rapport att handläggarna på Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan är starkt kritiska. De säger att det är långt fler än de utförsäkrade än vad regeringen har bedömt, som är så sjuka att de faktiskt i första hand behöver vård. Dessutom så sänks ersättningen för deltagandet i arbetsförmedlingsprogram, tvärt emot vad regeringen själv har sagt tidigare. Reformen fungerar inte alls. Regeringen har grovt felbedömt vårdbehovet hos långtidssjuka. Regelverk och insatser är inte på något vis anpassade efter de behov som finns. Det här är ett enormt svek där ni drar undan samhällets stöd för människor som behöver det allra mest. Jag skulle vilja höra vad Folkpartiet säger. Finns det skäl att ändra och backa tillbaka i den här delen av er politik ytterligare? Eller är ni nöjda med resultatet i sjukförsäkringsförändringarna? Tack. Replik, Carl B. Hamilton. Jag tror inte att det är någon i alliansen som skulle säga att de är nöjda. Inte alls. Vi vill gå vidare och vi vill naturligtvis följa precis hur den här utvecklingen sker beträffande de som är sjukförsäkrade. Men jag tycker samtidigt att Mikaela Valterssons beskrivning av vad som har hänt med reformen är ju något ålderdomlig. Den är överspelad delvis. Därför att det har ju kommit in information nu om att 2/3 av dem som man då skulle testa om de kan övergå till ett arbete eller rehabiliteringsprogram eller annan åtgärd från Arbetsförmedlingens sida, att 70% av dem har inte återgått till sjukförsäkring. Jag tycker det, man kan ju tycka det är dåligt, men jag tycker faktiskt det är en mycket större framgång än vad de flesta hade räknat med. Att hela 70% skulle kunna lämna sjukförsäkringen. Det är möjligt att det inte håller på sikt. Det är möjligt att vi måste göra ytterligare åtgärder. Men detta är ett väldigt lyckat första steg. Men det är inte det sista steget, men det är steg 1. Tack. Replik, Mikaela Valtersson. Tack, herr talman. Jag tror att människor blir lite upprörda när man uppfattar att budskapet från politiker inte alls handlar om den verklighet som man faktiskt upplever i sin vardag och ser människor runt omkring sig. Det här är en katastrofalt misslyckad förändring och försämring av sjukförsäkringen som väldigt många ser på nära håll. Men Carl B. Hamilton har ju den fördelen att du levererar besked och som är rätt tydliga. Inte bara beskedet att de rödgröna ska osynliggöra männen till skillnad från alliansen. Och inte bara det raka besked vi hörde alldeles nyss om att kommuner och landsting ska inte få några pengar. Det är bara industrin som vi ska satsa på. Utan nu säger du också tydligt att ni inte är nöjda alls. Det var ett första steg till att backa tillbaka på er politik och det kommer fler där ni kommer ångra er och backa tillbaka. Det tycker jag är ett glädjande besked. Tack. Slutreplik, Carl B. Hamilton. Herr talman, kommuner och landsting har fått 12 miljarder extra under det här året.
för att fylla ut den lucka eller det gap som finns på grund av bortfallet av skatteintäkter. Nu är prognosen att de kommer få ökade skatteintäkter med 13 miljarder. Så det går alltså plus 1 miljard plus att de får ytterligare 5 miljarder i permanent förstärkning. Så att de har alltså en betydligt bättre ekonomisk situation. Sen vill jag ju understryka det. Att den som faktiskt vill vårda kommuner och landsting och sjukförsäkringen måste ju arbeta för att det ska bli fler i arbete i industri och privat tjänstesektor. Vi måste ha en långsiktigt starkare företagssektor. Den följer ihop med 20% på exporten. Det kan vi inte ha. Då kan vi aldrig upprätthålla kommuner och landsting och sjukförsäkring i den traditionella omfattning som vi har velat göra. Vi måste få tillbaks producerande Sverige som går från 95% av BNP till 100-110% av BNP inom de närmaste åren. Tack. Tack. Anförande Stefan Attefall. Herr talman. Sverige står nu på tröskeln till en ljusare framtid. Bakom oss har vi västvärldens värsta ekonomiska kris sedan 1930-talet. Framför oss ser vi möjligheterna. Vi har stora utmaningar kvar, inte minst på arbetsmarknaden. Men vi är i ett läge där vi i Sverige står starkare än många andra länder. Vi har goda förutsättningar att återupprätta full sysselsättning snabbare än vad vi trodde för ett halvår sedan. Medan övriga delar av världen diskuterar skattehöjningar och besparingar kan vi planera för ökade välfärdssatsningar och att rusta Sverige för framtiden. Och en viktig orsak till detta var att vi kunde möta finanskrisen utifrån en styrkeposition när det gäller offentliga finanser, när det gäller arbetsmarknaden. Och vi har hanterat krisen på ett ansvarsfullt sätt. Och ett mått på detta är ju att vi har 50 000 fler människor 2010 i arbete än vad vi hade 2006. Ett annat mått kan man läsa om sedan 62 i vårpropositionen. Där ser man, om man lägger ihop alla människor som lever på olika sociala ersättningar och bidrag, så har de minskat jämfört med 2006. Låt oss också ta kommuner och landsting som exempel på detta. När finanskrisen slog till så slog det hårt mot kommunernas skatteintäkter. Inkomster som man räknat med, de försvann plötsligt. Kommunalråd och ekonomichefer slet sitt hår. Tidiga kriser som Sverige gått igenom har slagit hårt just mot vården, omsorgen och skolan. 90-talet och början på 2000-talet är sådana exempel. Men nu hade staten möjlighet att motverka nedgången, och det gjorde vi. Under den här mandatperioden har vi kunnat stödja kommuner och landsting med sammanlagt nära 40 miljarder kronor. Varav 27 miljarder permanenta förstärkningar för kommunsektorn. Trots den svåra krisen har vi klarat av att i allt väsentligt då skydda vård, omsorg och skola. Vi har till och med utvecklat den genom kortare vårdköer, mer valmöjligheter i vård och omsorg, kvalitetsutveckling och satsning på kunskap i skolan. Och här har vi bara sett början på resultatet av de insatser som har gjorts. Herr talman, debatten idag och framöver kommer att handla mycket om rättvisa. Men vad är rättvisa? När jag var en liten grabb så brukade mamma ge oss en läsk till lördagsgodiset. Då handlade det om att en av oss fick hälla upp läsken i tre olika glas. Och den som hällde upp fick välja glas sist. Så garanterades att alla fick exakt lika. Det var rättvist på sitt sätt. Men är detta den enda formen av rättvisa? Och är det den bästa formen av rättvisa? Ja, det beror ju på. I skolan så är det inte rättvist om alla får lika mycket tid och engagemang från läraren. Rättvisa är för mig om den elev som har det svårt i matte får mer hjälp att träna upp sina mattekunskaper. Den som är törstig ska ha mer vatten än den som inte är törstig. Där ska inte principen vara att alla ska ha exakt lika. Och den som studerar på högskola och läser till sjuksköterska ska rimligen ha en högre lön än den som är vårdbiträde. Ansvaret förändras, man har tagit på sig lån, studieskuld och liknande saker. Då kan inte heller principen om att alla ska exakt lika gälla. För mig som kristdemokrat så är solidaritetsprincipen viktig. Alla ska ha rätt till en god levnadsstandard och den som behöver mer stöd ska också få det. Men det är också viktigt att vi uppmuntrar goda dygder så att den som tar ansvar, arbetar hårt och vågar satsa
också ska kunna få en utdelning av detta, även om det sker i form av högre lön. Rättvisa är för mig att så långt som möjligt skapa lika förutsättningar för alla. Att ge alla samma chans att leva sina liv, att förverkliga sina möjligheter och sina drömmar. Och den rike måste självklart bidra mer än den som har små marginaler. Men vad är vänstersidans rättvisesyn? Det tycks vara enbart utfallet som är den enda måttstocken. Ingen ska få ha någonting mer än någon annan. En slags avundsjuk rättvisa som man bygger på. Grundläggande för en god fördelningspolitik är ju arbetet. Utan arbete finns inte förutsättningar för en god privatekonomi och inte heller en god samhällsekonomi. Men arbete, oavsett om det är ideellt eller avlönat, fyller också ett djupare behov. I arbete finner vi arbetsgemenskapen, att få vara med och betyda något i ett sammanhang. Herr talman, den ekonomiska vårpropositionen visar att vi är på väg ut ur krisen. Vi går nu en utveckling till mötes med stigande sysselsättning, ökad välfärd och med sunda offentliga finanser. Vi tar första stegen i vårpropositionen genom att stödja flerbarnsfamiljer med flerbarnstillägg och pensionärerna. Mot detta står en rödgrön vänsterkartell som vill möta framtiden med högre skatter på arbete, mindre makt över egna livet och mer av uppifrånstyrning. Tack. Tack. Och på Stefan Attefalls anförande har Ulla Andersson begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Det låter vackert. Alla ska förverkliga sina liv och drömmar, säger Stefan Attefall. Och så borde det ju vara. Men vi lever i ett Sverige där 1,1 miljoner människor lever i relativ fattigdom. 452 000 kvinnor lever i relativ fattigdom. Och barnfattigdomen sprider ut sig. Vi har fått ungefär 79 000 fler fattiga barn i Sverige under de här åren. Igår kunde vi se på tv, det var bland annat från Stadsmissionen, där de sa att det var framförallt ensamstående mammor som sökte sig dit. Och de efterfrågade inte längre hjälp för barnens fritidsaktiviteter, utan framförallt efterfrågade de hjälp till basförnödenheter, såsom mat. Jag får samma bild hemma från Gävle. Och då är det Diakonia som heter, sätter upp varningstecken och säger att nej, det är basförnödenheter man numera efterfrågar. Det här är en förskräcklig utveckling. Och jag undrar hur Stefan Attefall ser på det här. Har ni glömt eller är det medvetet ni har bortsett från att sänkt a-kassa betyder att barnen i de familjerna får det sämre? Att om man slänger ut människor från sjukförsäkringen så drabbar det barnen i de familjerna. Att när man tvingar människor att leva i fattigdom och söka socialbidrag så påverkar de barnen. Socialbidragen ökar i 90% av landets kommuner. Det här får konsekvenser, Stefan Attefall. Och det är långt ifrån alla då som kan förverkliga sina liv och drömmar. Tack. Replik. Stefan Attefall. Herr talman, det är självklart att det finns många människor som har små ekonomiska marginaler. Det finns många människor som just har drabbats av arbetslöshet på grund av den kris vi har gått igenom och fortfarande lider av. Arbete är oerhört viktigt för att möta det här problemet. Socialbidragskostnaden ökar. Ja, det gör det i en lågkonjunktur när arbetslösheten stiger. Det följer ett ganska, ska säga, regelbundet mönster. Vad vi måste göra är att se, är det här människor som fastnar i socialbidrag? Inte bara tillfälliga insatser. Då är det en varningssignal om, det är, om man fastnar i socialbidrag. Vi har inte sådana indikationer när vi följer med utvecklingen. Men vi måste vara oerhört vaksamma. Det gäller också arbetslösheten. Men om jag tar ett exempel. Jag debatterade just ensamstående mammor med Thomas Östros i radion i morse. Det var ett exempel på en kvinna, ett vårdbiträde, som hade ganska små marginaler. Och då konstaterar vi också, det kan vi se i Swedbanks ekonomer som har gjort undersökningar, den här gruppen har halkat efter i 15 år jämfört med övriga. De har inte fått det sämre, de har fått en långsammare utveckling än andra. Under 15 års tid, det är också de år som Ulla Andersson var med och styrt Sverige och hennes parti. Vi har exempelvis inte rört bostadsbidraget sedan 1996. Det är klart att vi måste titta på de här frågorna, underhållsstöd och liknande saker. Vi
tar ett steg i rätt riktning nu med att höja flerbarnstillägget. Det träffar en del av de här grupperna som har små marginaler. Men kom också ihåg att den här mamman som vi lyssnade på i radion i morse, hon skulle drabbas av flera hundra kronor i skattehöjning om Ulla Andersson får bestämma. Hur skulle hon kunna få en bättre ekonomi med höjd skatt? Tack, Ulla Andersson. Replik. Föreningen Makalösa föräldrar har en Facebookgrupp och där skrev en kvinna så här när ni hade höjt flerbarnstillägget med 50 kronor. Om det bara var 50 kronor som saknades så var det väl inga problem. Det är rätt talande, Stefan Attefall, för samtidigt som du har gett inkomstförstärkningar till den rikaste procenten med 3,6 miljarder kronor så har du gett lika mycket till gruppen fattigaste, motsvarande 25% av befolkningen. Det säger rätt mycket vad du då har prioriterat. Det är inte gruppen med dåliga ekonomiska villkor utan det är faktiskt de med väldigt höga inkomster. Den rikaste procenten tjänar 1 miljon kronor eller mer. Du har satsat lika mycket på dem som de 25% med lägst inkomster. Det säger en del om var era prioriteringar ligger. Och det är inte att utrota barnfattigdomen. Och det gör mig ledsen. För jag hade förväntat mig mer av Kristdemokraterna i den frågan än det resultat vi ser nu när barnfattigdomen breder ut sig och vi har fått 79 000 fler fattiga barn under er regeringstid. Tack. Slutreplik, Stefan Attefall. Jag delar Ulla Anderssons uppfattning att vi måste göra mer för människor som har små marginaler. Vi måste studera oerhört noggrant och rikta insatser som verkligen träffar de grupperna på ett bra sätt. Vi behöver göra mer. Vi har tagit steg i rätt riktning, men vi behöver göra mer. Jag håller med om det. Men det intressanta är då, ska vi börja det här arbetet med att chockhöja skatten för vårdbiträdet som ensamstående med barn? Eller andra vanliga människor. Vi hade tidigare i Sverige västvärldens högsta skatt på låginkomsttagare. Vi har börjat vända den utvecklingen tack vare bland annat jobbskatteavdraget. Det kan inte vara rätt recept att höja skatten. Istället måste vi öka insatserna för att hjälpa de här grupperna. Titta över de olika stödsystem vi har. Men också självklart se till att vi fortsätter att sänka skatten för människor med små inkomster. De här statistikerna som Ulla Andersson och vänstersidan bollar med, det visar sig att en 25 000 kronors inkomsttagare per månad blir höginkomsttagare i er statistik. Vanliga människor, vanliga heltidsarbetande människor har fått en rejäl skattesänkning. Vårdbiträdet har fått en månadslön extra. Tack. Det ska vi inte ta ifrån dem. Vi måste göra mer för att hjälpa dem. Ulla Andersson, anförande. Herr talman, vi är fortfarande i den djupaste kris vi har varit sedan 30-talet. Vi ser hur arbetslösheten biter sig fast på höga nivåer och framförallt är det långtidsarbetslösheten. I det läget väljer regeringen med den här vårpropositionen att ge ett rakt besked till landets arbetslösa. Det finns bara ett problem och det är att ni inte söker jobb hårt nog. Det är det enda svar Anders Borg har. Och den enda konkreta åtgärd som man är beredd att ta till är att ytterligare höja straffbeskattningen av de arbetslösa eller uppmana dem att söka ännu fler jobb, jobb som inte finns. Det vi behöver, det är fler jobb att söka. I Gävleborg, där jag bor, har vi 18 000 arbetslösa som har 300 jobb att söka. Det går alltså 60 arbetslösa på varje jobböppning. Hur mycket regeringen än drar ner på deras veckobudget, hur desperat deras situation än blir, kan de inte trolla fram fler jobb genom att söka fler. För att prata om arbetslinje måste vi prata om att det ska finnas jobb att söka. Och då handlar det inte om att fördjupa klyftorna, utan att se att fler jobb går hand i hand med ökad jämlikhet. Sverige har länge satsat på att se till att det finns barnomsorg med hög kvalitet. Så att föräldrarna kan arbeta. Och där behöver vi bygga vidare.
En satsning på barnomsorg på kvällar, nätter och helger betyder fler jobb att söka i förskolan och fler föräldrar som kan arbeta. Både större jämlikhet och fler i arbete. Vi behöver lösa bostadsbristen och trångboddheten. Sådana satsningar sätter både byggnadsarbetare i jobb och skapar en arbetsmarknad där folk inte hindras från att ha jobb för att det saknas hyresrätter. Både större jämlikhet och fler i arbete. Det finns inte utbildningsplatser så det räcker. Massor av unga människor tvingas få nej när de vill utbilda sig till det de vill. Trots att vi vet att det är där jobben kommer att komma. Satsningar på fler platser betyder att fler anställs med att utbilda och att fler kan jobba på sikt. Återigen, både större jämlikhet och fler i arbete. Den här sortens jobbprogram sattes igång i en rad länder när krisen bröt ut. Men här i Sverige fortsatte regeringen med sin invanda schema, skattesänkningar framför allt. Och det är ett viktigt skäl till att EU-länderna i stort har klarat krisen betydligt bättre än Sverige. För oss rödgröna här är jobben och rättvisan i fokus. Det vi kan se efter 4 år med borgerlig regering det är att det som har varit i fokus är fördjupade klyftor och inte jobben. För vilka jobb är egentligen Anders Borg har brytt sig om? Det är inte byggjobben. Till skillnad från många andra länder har inte Sverige svarat på krisen med byggande av nya bostäder eller rusta skolor eller något sådant. Nej, vi sänkte skatten istället. Det var inte välfärdsjobben. Över hela landet så har det sagts upp förskollärare och lärare och undersköterskor. Vilket i sin tur har förvärrat krisen. 25 000 har förlorat jobben på grund av regeringen har vägrat skjuta till de pengar som behövs. Vi sänkte skatten istället. Det enda Anders Borg har brunnit för under de här 4 åren det är ett par tusen städjobb som skapas genom att subventionera de rika städning. Det finns ingen enda på hur mycket potential regeringen ser där. Till det har det alltid funnits pengar. Vi håller på att bygga ett mycket djupt klassamhälle i Sverige. Andelen föräldrar utan arbete som lever under fattigdomsgränserna är idag högre i Sverige än EU-genomsnittet. Inkomstskillnaden mellan kvinnor och män har ökat med över 12 000 kronor per år. Och andelen fattiga uppgår nu till 1,1 miljoner människor och har ökat med 250 000 under den här mandatperioden. Och framförallt är det andelen fattiga kvinnor som ökar. Var fjärde mamma lever under fjärde ensamstående mamma lever under fattigdomsgränsen och barnfattigdomen breder ut sig. En ensamstående mamma, hon skrev på Facebook när flerbarnstillägget kom. Ja, om det bara var 50 kronor som saknades så hade inte jag något problem. För en som ser det här på nära håll är det uppenbart vilken signal den här regeringen skickar. De sänker skatterna med 100 miljarder samtidigt som 100 000 personer har förlorat sina jobb. Sjuka slängs ut från sjukförsäkringen, lärare sagts upp och förskolegruppernas storlek har ökat. Sen höjer de flerbarnstillägget med 50 kronor. De 10% rikaste har fått inkomstförstärkningar. Mer inkomstförstärkningar än över halva Sveriges befolkning har fått tillsammans. Det är det här Moderaterna nu ska försöka paketera om med sin moderna nysvenska och kalla rättvisa på riktigt. Vi får en nyliberal teori om att smulorna från de rikas bord ska trilla ner och nå även de med mindre inkomster och att det som behöver på gottebordet det ska även småfolket få ta del av som en nåder. Halleluja, utropade då Kristdemokraterna i kör. Länge lever verklighetens folk. Vi har sett 4 år av tydlig, klar och medveten klasspolitik. Samma politik ska, jag citerar, bestå och förstärkas, slutcitat, enligt Anders Borg i tidningen Riksdag och Departement nyligen. För klyftornas allians är inte klyftor bara försvarsbara utan jag skulle vilja säga att de är eftersträvansvärda. Att leva under ständig ekonomisk press, att månad efter månad gå med en klump i magen med oro över om pengarna ska räcka både till mat och hyra, det är oerhört tärande både för hälsa och vardagen och det påverkar både vuxna och barn. Ett sådant samhälle innebär att alla kan inte få chansen att ge hjärnet i livet. Ekonomiska framgångar byggs genom jämlikhet, inte genom fattigdom och klyftor. Boken Jämlikhetsanden, som har gått igenom den samlade forskningen på området, visar mycket tydligt att nästan alla sociala problem är mindre i jämlika länder än i samhällen med stora klyftor.
Och det gäller inte bara för de lågavlönade utan även de högavlönade mår bättre i jämlika samhällen. Det är mindre mentala problem, mindre alkohol- och missbruksproblem, mindre fetma, kriminalitet och till och med skolresultaten är bättre. I boken tar författaren upp stressen som avgörande förklaringsfaktor till varför människor mår dåligt av ojämlikhet. Och vad händer när man har en regering som inför straffskatt på att bli sjuk och straffskatt på att förlora jobbet? Vi vet vad resultatet har blivit. Människor känner skam över att man inte har något jobb längre att gå till. Människor känner skuld över att inte kunna arbeta på grund av en cancerdiagnos. Det betyder något för oss alla hur vi tänker när regeringen pekar ut folk som fuskar och smitare samtidigt som de verkliga skurkarna kan fortsätta med sina skattebrott. Vi i de rödgröna har en enkel princip. Vi ser till att lägga förslag som leder till mer jämlikhet i samhället. Vi vill ha ett samhälle där folk ser varandra i ögonen och tar varandra i handen. Det behövs en grundlig uppgörelse med hela det sätt att tänka som regeringen har etablerat. Där misstänksamhet mot den som hamnar i svårigheter är ledstjärnan. Vi vill bygga ett samhälle på förtroende mellan människor. Idag på morgonen har hundratusentals föräldrar lämnat över ansvaret för sina allra bästa, sina ögonstenar, sina barn till förskola och skola. Och då borde också personalen ha de allra bästa förutsättningarna för att ta hand om dem och ge dem den bästa utvecklingen. Där är vi inte idag, långt ifrån. Vänsterpartiets huvudprojekt är att bygga världens bästa välfärd och göra det utan vinstintressen. Vi behöver ge varje barn bästa förutsättningar att utvecklas. Och vi behöver en sån kvalitet i äldreomsorgen att vi alla kan åldras utan oro. För det prioriterar vi fler anställda framför skattesänkningar. Och vi vill ge de anställda ett ordentligt inflytande över sitt arbete och hålla vinstintressena borta. För du ska kunna veta att läkaren som behandlar dig inte har några företagsekonomiska intressen utan bara ditt bästa för ögonen. Du ska kunna veta att apoteket du går till ger dig den medicin du behöver och inte den medicin som de har störst vinstmarginal på. Du ska veta att de du möter är inte där för att tjäna pengar på dig utan för din skull. Då behövs det stopp för privatiseringar och fler anställda i förskola, skola, sjukvård och äldreomsorg. Det är en kassaskåpssäker investering. Det ger bättre kvalitet inom de områden folk efterfrågar samtidigt som det skapar jobb. Arbetslösheten pressas tillbaka och pengarna stannar i offentliga. Det är kassaskåpssäkert. Det ger både större jämlikhet och fler i arbete. Herr talman, framtiden ligger i jämlikhet. Den ligger i rätten att kunna säga ifrån utan att förlora jobbet. Den ligger i arbetsplatser där de anställda åsikter väger tungt. Den ligger i varje elev ska få uppmärksamhet från läraren. Den ligger i att vi ser till att alla i Sverige har ett kvalificerat yrke. Den ligger i att alla har rätt till vård på samma villkor. Vi rödgröna vill bygga ett samhälle baserat på solidaritet och förtroende mellan människor. Ett samhälle som håller ett fast tag om insikten om att vi människor är både sköra och starka på samma gång. Ett samhälle som slår på de arbetslösa kommer bara förstöra sin framtid. Tage Danielsson sa att det behövs 1000 droppar för att hålla varenda droppe uppe. Och vi rödgröna, vi kommer att kämpa för varenda droppe. Tack. Tack. Och på Ulla Anderssons anförande har finansminister Robert Tiefensee, Carl B. Hamilton, Stefan Attefall begärt replik. Vi börjar med finansministern. Varsågod. Herr talman, rättvisa och sammanhållning, det präglar ett bra samhälle. Nu har vi år efter år fått höra att den här regeringen medvetet, systematiskt och kraftfullt ökar orättvisorna. Då ser vi resultatet. Vi har haft en kris, den värsta sedan depressionen. Sverige har de minsta ekonomiska skillnaderna i Europa. Den lägsta risken för fattigdom. Det är det vi har sett under krisåren. För vi har gjort vårt yttersta. Vi har hållit upp arbetslinjen. Vi har satsat på kunskap. Vi har satsat på välfärd. Vänsterpartiet är ju det parti som är mest utrerat vänster. Man vill inte bara avveckla arbetslinjen utan angelägna om också avveckla kunskapslinjen. Det är ju så att säga Vänsterpartiets signum.
Då tror jag att man kommer misslyckas med rättvisan. Och det finns ju en del att minnas. Vi publicerar en fördelningspolitisk bilaga till budgeten. Det är ju så att säga de rödgrönas litania. För där kan man ju nämligen läsa om hur det var 98-2006. Förmögenhetskoncentrationen upp 20%. 98-2006. Inkomstspridningen upp 20%. Det enda mått man kan hitta som har förbättrats var den ekonomiskt marginaliserade. Det minskade med 1 eller 2 tiondelar för att sedan fortsätta att minska med från 9,7 till 8,8 under vår period. Så det enda mått man minskar där lyckades vi bättre. Min fråga till Ulla Andersson, den är naturligtvis, om man nu skulle få en rödgrön regering, är det då viktigast att öka förmögenhetskoncentrationen med ytterligare 20%? Eller är det allra viktigast att öka inkomstspridningen med ytterligare 20%? Är det det som är själva målet när ni avvecklar arbetslinjen och köra jobbstopppolitiken? Eller är det det som är kärnan när ni vill uppnå när ni ska avveckla kunskapslinjen? Vad är viktigast, Ulla Andersson? Att förstärka förmögenhetskoncentrationen och att öka inkomstspridningen. Det är ju där ni var riktigt framgångsrika när ni förde er klasspolitik, när ni drev in klyftorna i Sverige. Tack. Replik, Ulla Andersson. Tack, herr talman. Ja, det är riktigt att vi inte lyckas hålla den trenden riktigt stången förra mandatperioden. Och det kommer vi inte återupprepa. Det ni däremot har gjort, Anders Borg, det är att ni har fördubblat den trenden på 2 år. Ni har gett lika mycket till de 10% rikaste som 60% av befolkningen som har lägst inkomster har fått. Om vi tittar på de rödgröna alternativen från i höstas så kan vi se att alla tre alternativen har fler jobb än den här regeringen. Man har fler utbildningsplatser och satsar mer på utbildning än vad den här regeringen har gjort. Och man har en bättre inkomstfördelning. Det är tydligt vilken linje det rödgröna alternativet står för. Det är fler jobb, ökad rättvisa och samtidigt något som Moderaterna totalt har glömt bort att man också har ett ansvar för. En bättre miljö- och klimatomställning. Och, Anders Borg, om du inte vet det så kan jag också tala om för dig att om man tar täten i en miljö- och klimatomställning så tar man också och skapar väldigt många nya framtidsjobb. Och ökar man sysselsättning, pressar ner arbetslösheten så ökar också jämlikheten. Fler jobb, ökad jämlikhet. Det är en tydlig rödgrön linje som står i kontrast till den stockblå politiken. Tack. Replik, finansministern. Rättvisa och sammanhållning. Förmögenhetskoncentration och inkomstspridning. Där har vi resultaten av vänsterpolitiken. När man tar bort arbetslinjen. När man tar ner kunskapslinjen. När man därför inte kan prioritera välfärden. Ulla Andersson nämnde här häpnadsväckande nog inkomstspridningen. Den steg alltså från 0,23 från 1998 till 0,28 2006. Det är det viktigaste måttet vi har. Det ligger nu på 0,28. Under vänsteråren steg det med 20%. Den statistik vi har fram till 2008 ligger den still. 20% ökning. Förmögenhetskoncentrationen steg häpnadsväckande nog med 20% 98 till 2006. Den har häpnadsväckande nog minskat från 2006 till 2008. Så på de områden vi kan se resultat så är det ju alldeles tydligt att när man vänder politiken på huvudet, när man kör jobbstopp mot arbetslinjen, när man inte kan prioritera välfärden för att man har slösat bort resurserna på bidragspolitiken och när man säljer ut kunskapspolitiken. Hur får vi social rörlighet i ett samhälle? Kunskap, kunskap, kunskap. Vänsterpartiet är ett parti för klyftor eftersom man inte har en arbetsmarknadspolitik och en kunskapspolitik. Tack. Slutreplik, Ulla Andersson. Ja, Anders Borg, om jag var dig så skulle jag inte ta så stora ord i min mun. Om man har gynnat den procent av befolkningen som tjänar 1 miljon eller mer och gett dem 3,7 miljarder inkomstförstärkningar. Det är lika mycket som de 25% av fattiga får tillsammans att dela på. Ni väljer att subventionera städning i rikas hem på Djurgården och på Östermalm medan ni låter 25 000 arbetstillfällen i vård, skola och omsorg försvinna. För ni har inte råd att stoppa in pengar till välfärden för ni prioriterar skattesänkningar för de som redan har det väldigt gott ställt. 10% har fått lika mycket som de 60% fattigaste. 10% har fått lika mycket som de 60% fattigaste. Och vi har 1,1 miljoner fattiga människor. Jag borde skämmas om jag vore du. Och
stå här och säga att vi inte skulle ha en politik för jobb. Vi alla tre tillsammans har en politik, en budget som vi har presenterat i höstas, som alla tre leder till fler jobb än vad ni har lyckats åstadkomma under den här mandatperioden. Ni har pressat fram en kraftigt ökad arbetslöshet. Och här har vi väldigt mycket att göra de kommande fyra åren. Tack. Roger Tiefensee, replik. Herr talman, Ulla Andersson och Vänsterpartiet har dragit det längsta strået. Den framgångsrika och uppskattade rotavdraget ska avskaffas. Rutavdraget också. Tack vare rutavdraget, hushållstjänstbranschen, så har många nya företag och arbetstillfällen skapats. Idag är över 11 000 personer anställda i branschen för hushållsnära tjänster. Avskaffas rutavdraget så förlorar minst hälften av de här sina jobb som en direkt följd. Thomas Östros raljerade i sitt anförande över en utvidgning av den här branschen som faktiskt finns i Finland och ställer det mot jobb i läkemedelsindustrin. Centerpartiet klarar av att skapa förutsättningar för jobb både i tjänstebranschen, i hushållsnära tjänster och i läkemedelsindustrin. Vi har träffat läkemedelsindustrin och våra regionala samordnare, det här centerpartistiska underifrånarbetet, har fått uppdrag att koordinera insatser lokalt och regionalt. Men vi ställer inte olika branscher mot varandra. Det är det viktiga. Och min fråga till Ulla Andersson är, varför vill ni slå undan benen på hushållsnära tjänstbranschen? Varför vill ni skicka ut dem, många gånger kvinnor, som har kommit in från arbetslöshet och finns i den här branschen, har kommit in från svartjobb och nu har vita jobb, får pensionspoäng och en trygghet. Varför vill ni slå undan benen på dem? Tack. Replik, Ulla Andersson. Det vi gör, Roger Tiefensee, det är ju framförallt att satsa på fler städjobb i skolor och sjukvård. Vi ser väldigt stora behov där. Och varje jobb som rutavdraget har skapat skulle kunna ge två fler städjobb i sjukvård och skolor. Det är lite olika prioriteringar vi gör. Jag tycker att det är rätt orättvist faktiskt att min mamma som städar själv hemma, hon ska betala högre skatt än vad som någon som har städhjälp på Östermalm gör, som väljer att anlita en städfirma. Du låter ju lite som en Almega-megafon när du står här. För verkligheten, om man tittar på verkligheten, så har ju inte den här reformen alls lett till de siffrorna. Och det tror jag att vi ska komma ihåg. Man skulle kunna räkna på att varje jobb som har skapats på det här sättet, om man nu ska räkna på så sätt, så kan man säga att de har kostat ungefär 800 000 kronor. Och jag tror faktiskt inte, till skillnad då från Roger Tiefensee, att man kan subventionera en viss bransch. Det är inte hållbart i förlängningen. För ska vi fortsätta då att pumpa in nya skattepengar i just den här branschen? Och hur många blir då städföretag och hoppar undan och kallar sig städföretag? Och jag måste ju säga att jag blir verkligen orolig när jag hör Maud Olofsson som till och med tycker att man ska få skatteavdrag för att gå ut med hunden. Betyder det då att min dotters två mopsar, som jag verkligen tycker om, att om hon skulle anlita någon och gå ut med de två hundarna så skulle hon betala mindre skatt än någon som inte har hundar? Är det rätt använda skattepengar när vi ser stora behov i välfärden? Jag ser stora behov i förskolan. Vi har större förskolegrupper idag än vad vi hade för fyra år sedan. Där borde vi istället lägga pengarna. Tack. Replik, Roger Tiefensee. Tack, herr talman. Ulla Andersson nämner förortskommuner till Stockholm hela tiden i sina exempel. 4 000 personer i Gävleborg, Ulla Anderssons hemlän, utnyttjade hushållstjänstavdraget mellan juni 2009 och mars i år. 4 000 personer. Alltså det här är en reform som ger både möjligheter i vardagen, livspusslet är lättare att gå ihop, men också jobb. Också jobb. Och jag föraktar inga jobb. Nu ställer Ulla Andersson, precis som Thomas Östros, jobb i olika branscher mot varandra. Thomas Östros sa i sitt anförande att varje arbetad timme är viktig, är värdefull. Och jag tycker det. Också i praktiken.
Därför ställer inte jag olika branscher och olika jobb mot varandra. Utan det är oerhört viktigt att skapa förutsättningar, fortsatta förutsättningar för att hushållstjänstbranschen kan växa. Precis som det är viktigt att skapa förutsättningar för läkemedelsindustrin, annan industri. Precis som det är viktigt att skapa förutsättningar för jobb och företag, eller jobb i kommunerna. Tack. Slutreplik, Ulla Andersson. Tack. Nej, jag ställer inte heller jobb mot varandra. Jag bara säger att det är mer nödvändigt att använda de här pengarna på annat håll. Du säger att 4 000 personer i Gävleborg har använt det här avdraget. Det betyder att 253 000 personer inte har gjort det. Jag har nyligen åkt runt i mitt län och besökt förskolor. Och jag måste säga att jag träffar fantastisk personal som gör ett otroligt arbete. Men vilka förutsättningar får man när man har 26 barn i en grupp? När man har 23 barn i ett och samma rum? Vore det inte lite bättre kanske att använda en del av de här pengarna till att förstärka förskolan? Eller till att skapa fler städjobb i sjukvården? Både du och jag har sett flertal tv-reportage där man faktiskt har slagit larm om den dåliga städningen på sjukhusen. Så vi kan använda pengarna där istället. Då skapar vi fler jobb och till och med jobb som är billigare att skapa. Så vi får ut mer av pengarna och samtidigt stärker kvaliteten i välfärden. Och då är valet enkelt för mig. Jag prioriterar stark kvalitet i välfärden före att någon på Östermalm ska få skatterabatt för sin städning. Så är det. Tack. Replik, Carl B. Hamilton. Herr talman, ja, med anledning av det sista som Ulla Andersson sa så kan man ju påminna de som lyssnar och tittar på detta att det är Socialdemokraterna och Vänsterpartiet som styr i Gävleborg. Så om den prioriteringen är den som Ulla Andersson förespråkar så tillämpas den inte hemma. Men jag tror ändå att det här RUT-frågan måste penetreras något ytterligare. Därför att vi måste se på den praktiska konsekvensen i oktober 2010 om ni skulle vinna valet. Då skulle 11 till 12 000 personer kastas ut i svartarbete eller arbetslöshet. Det går inte att komma ifrån. Och det är i huvudsak kvinnor som skulle kastas ut. Och det är i väldigt stor utsträckning, kanske hälften, med invandrarbakgrund. Det vill säga just de grupper som Ulla Andersson i alla andra sammanhang lyfter fram. Det är precis de som med kirurgisk precision skulle drabbas av den politik som Ulla Andersson vill förverkliga. Låt mig också påpeka att de här personerna har många gånger kollektivavtal. Jag vill inte påstå att Kommunalarbetarförbundet ställer upp särskilt mycket för dem i den offentliga debatten. Men de har kollektivavtal. Det är inget konstigt. Det finns också väldigt många kvinnliga företagare som har startat de här företagen. Det finns också en hel del barn som betalar till exempel städning hos sina gamla föräldrar, sina åldriga föräldrar. Detta vill Ulla Andersson avskaffa. 11 till 12 000 personer kastas ut i svartarbete och arbetslöshet i oktober om ni vinner valet. Tack. Replik, Ulla Andersson. För det första så skulle jag vilja säga att Kommunalarbetarförbundet är ett himla bra förbund som verkligen kämpar för att förbättra kvinnors vardag och villkor. Sen skulle jag bara som en replik då säga så här, ja Carl B. Hamilton, det finns svartarbete inom väldigt många branscher. Vi vet att det finns inom taxinäringen, inom restaurangbranschen, inom verkstadsföretag och så vidare. Ska vi skattesubventionera varenda en? Är det det du menar? Sen när tycker Folkpartiet att det är rätt att börja skattesubventionera vissa branscher? Och på vilket sätt är det hållbart ekonomiskt i ett samhälle? Och varför är det just den branschen som så fall ska subventioneras och inte de andra? Jag har väldigt svårt att få det här gå ihop. Den här reformen kostar pengar och används framför allt av de med höga inkomster. Vi skulle kunna använda de här pengarna på ett mycket bättre sätt och skapa fler arbetstillfällen. Som jag sa tidigare till exempel till Roger Tiefensee. Det finns alarm på alarm över att våra sjukhus städar för dåligt. Kan vi inte använda de här pengarna till att se till att det är bättre städat bland människor som ligger sjuka än att gå hem till friska människor som har det gott ställt och städa där? Jag tycker att det valet faktiskt är ganska enkelt.
Jag beklagar att inte Carl B Hamilton gör det, men det kanske är så. Folkpartiet har slagit in på en ny linje. Man har slutat försvara socialförsäkringarna och istället slåss för skattesubventionerade branscher. Carl B Hamilton, varsågod. Fru talman, det som präglar, jag ska lämna det här med RUT och jag tror att jag med gott samvete och i trygg förvissning kan överlämna den frågan till lyssnarna och tittarna att avgöra vem som vann det här duellskiftet. Nu ska jag tala om någonting som Ulla Andersson talar hela tiden om, nämligen kommuner och landsting och de som är där. Men då vill jag ställa frågan till Ulla Andersson. Välfärden, kan den bestå i att vi alla anställer varandra i kommuner och landsting? Eller vem är det som betalar? Vems pengar är det vi tar? Och till sist, jag förstår att Ulla Andersson inte är kommunist. Men Ulla Andersson talade om klassamhälle tidigare. Då är min fråga, är Ulla Andersson marxist? Det är en viktig fråga att få svar på. Därför att hela föreställningsvärlden inom marxismen är ju att företagare är utsugare. Och vem är det då som ska betala den offentliga sektorn? Är det de här utsugarna och de utsugna? Ulla Andersson, varsågod. Är Ulla Andersson marxist? Ulla Andersson? Herr talman, antingen så finansierar vi välfärden tillsammans genom skatter och fördelar det rättvist. Alltså skatt betalar man ju efter bärkraft, i alla fall var det så innan ni tillträdde. Eller annars så heter det finansierar vi den välfärd vi var och en behöver genom avgifter. Och det vet både du och jag slår oerhört orättvist. Så vill vi ha en bra välfärd, och det vill vi ju alla, det säger alla människor som jag möter i alla fall, så säger man sig också vara beredd att betala för det. För man vet också vad konsekvenserna blir om man fortsätter på den här linjen som har påbörjats. Det var att förlora 25 000 välfärdsarbeten. Det betyder att det är väldigt många barn som har fått en sämre vardag. Väldigt många äldre som har fått en sämre hemtjänst. På grund av att ni har prioriterat skattesänkningar istället för pengar till kommunerna. 25 000 välfärdsjobb har försvunnit under det senaste året. Ni skulle kunna idag ha valt att säga att vi kommer med pengar till er så att ni kan rädda de jobb som nu riskeras gå förlorade. Men istället har ni i den här propositionen faktiskt sagt att den här utvecklingen kommer att fortgå. Ni tar inget ansvar för att se till att välfärdens kvalitet stärks. Tack. Eller åtminstone hålls kvar på den nivå som är nu. Tack. Då går ordet till Stefan Attefall för replik. Varsågod, Stefan Attefall. Ja, fru talman, jag måste erkänna att jag också blir lite nyfiken. Fick inget svar på frågan om Ulla Andersson var marxist eller inte, men det kanske kommer, jag vet aldrig. Jag tycker annars det är intressant det replikskifte som Anders Borg hade med Ulla Andersson om hur inkomstspridningen hade ökat och förmögenhetskoncentrationen hade ökat under de år där Ulla Andersson var en del av regeringsunderlaget. Där Ulla Andersson satt och förhandlade om varenda budget och många andra propositioner. Och den illustrerar faktiskt en ganska viktig sak. Och det är att retorik och tal om rättvisa inte alltid blir rättvisa i praktiken. Därför att man har faktiskt fel instrument. Man har fel analys av verkligheten om man vidtar fel åtgärder. Och det här är det problemet med vänsterns rättvisesyn. Det är utfallet i det statiska ögonblicket som är fokus. Inte vilka drivkrafter skapar vi ett samhälle. Vilka öppningar skapar vi för människor. Hur får vi människor och företag att utvecklas. Hur skapar vi arbete. Hur ser mekanismerna ut i ett samhälle. Den analysen saknar Ulla Andersson fullständigt. Och det är därför hög retorik om rättvisa blir i praktiken ökad inkomstspridning och ökad förmögenhetskoncentration och tvärt emot den retorik man har. Men det är inte bara det. Sverige har ju sagt var den bland de starkaste statsfinanserna i hela västvärlden, även efter den här krisen. Vi gick in i krisen utifrån en styrkeposition. Och det är delvis också beroende på självklart vad som gjordes före valet 2006, men också hur vi hanterar situationen efter valet 2006. Men det här bygger ju faktiskt på mycket av de regelverk vi har byggt upp kring ekonomin. Men det är sånt som Ulla Andersson vill rasera. Inte nog med det. Ulla Andersson vill i varje ögonblick under den här krisen använda mer pengar till allting tidigare än regeringen. Och hade vi lytt Ulla Andersson och hennes partikamrater, då hade också vi ägt en bilfabrik i Trollhättan just nu.
De ekonomisk-politiska regelverken, varför vill du rasera dem? De som betyder så mycket för de goda offentliga finanserna. Tack, herr talman. Jag tycker att det resultat vi efterlämnade oss efter förra mandatperioden med 70 miljarder i överskott är talande nog för den sista påstående där. Men jag skulle vilja säga så här till dig, Stefan Attefall. Att jag tror att det här med drivkrafter handlar om människosyn. Jag tror inte att människor blir friska av att få slängas ut från sjukförsäkringen eller för att ni har bestämt ett antal dagar man får vara sjuk. Och jag tror inte heller att människor mår bättre genom att få sämre ekonomi. Och jag tror inte heller att de 18 000 arbetslösa hemma i mitt län som har 300 jobb att dela på mår bättre av att a-kasseersättningen är sänkt eller söker fler jobb på grund av det. Och jag tror inte heller att det blir fler jobb på grund av det. Och jag tror faktiskt inte heller de mår bättre, de som har tvingats att lämna a-kassan under er politik. Du och jag, vi ser lite olika på drivkrafter. Jag tror på jämlikhet, jag tror på trygghet. Jag tror att vi ska ha trygghetssystem som omhuldar människor, som ger dem möjligheter att om de förlorar jobbet ändå känna att de har en viss ekonomisk trygghet. Att de kan utbilda om sig, söka nya jobb och ändå ha det rätt bra. Och att de kan bo kvar där de bor i sitt hus med sina barn. Jag tror det är viktigare än att se till att man får halverad inkomst om man förlorar jobbet, som ni har gjort i den här krisen. Alla de här i fordonsindustrin som har förlorat jobbet har faktiskt fått en närmare halverad inkomst. Det är dåligt för individen, men det är också dåligt för samhällsekonomin. För ni minskar ju efterfrågan då i ekonomin. Jag tror på jämlikhet och jag tror på trygghet. Jag tror inte på att jaga människor med att sänkta ersättningar i a-kassan och sjukförsäkringen. Jag tror varken det kommer fler jobb av det eller att människor blir friskare. Snarare tvärtom. Stefan Attefall, varsågod. Det var inte många rätt i och korrekt beskrivning som du gav av hur verkligheten ser ut. Det var fragment av en korrekt beskrivning. Men vi kan lämna det åt sidan. Vi kan gå tillbaka till, nej, vi har olika samhällssyn på vad drivkrafter är, hur jobb skapas i ekonomin. Du kanske har en marxistisk syn på detta, jag vet inte. Men jag har en syn där företagsamhet bygger på att det finns människor som vill satsa. De får en ekonomisk utdelning på detta. De upplever att de kan förverkliga en god idé. De anställer människor. Och de människorna får pengar. De kan köpa saker och ting. Och så kanske de kommer med goda idéer. Kanske antingen startar företag eller på annat sätt försörjer sig själv och försörjer också sina nära och kära. Så fungerar hela ekonomin och så rullar den runt på det sättet. Och har vi då haft ett system där vi kanske haft den hårdaste beskattning i hela världen på våra låginkomsttagare. Och så sänker vi skatten så att vårdbiträde får en månadslön mera i lön att leva på. Förändrar inte det på något sätt möjligheterna för det här vårdbiträdet? Vårdbiträdet vi diskuterade i morse i radion, jag och Thomas Östros, hon funderade på att läsa upp nu till sjuksköterska. Hon såg en möjlighet att förbättra sin egen situation, sin ekonomi, men också skaffa sig kanske ett jobb som utvecklas henne. Det är sådana drivkrafter jag vill skapa. Du ser inte de sambanden, jag förstår det. Tack. Den nordiska välfärdsmodellen, det vill säga med ett relativt högt skatteuttag, men som har använt pengarna till att fördela om och satsa på välfärd och rättvisa, visar i all forskning ger ett bättre resultat än de andra alternativen. Och det betyder att man har en aktiv arbetsmarknadspolitik, att man har goda och omfattande trygghetssystem, att man har likvärdiga parter på arbetsmarknaden så att de är lika starka. Och resultatet av den här modellen visar på att man har lägre arbetslöshet, högre sysselsättning, fler står till arbetsmarknadsförfogande, det är bättre kreativitet och bättre jämställdhet. Den modellen tycker vi är värd att försvara och utveckla, medan ni gör allt vad ni kan för att ta sönder den. Och resultatet är en förskräckligt hög arbetslöshet, en sjunkande sysselsättning och 1,1 miljoner fattiga människor, där det är framförallt andelen fattiga kvinnor som ökar. Jag tycker att er politik har visat ett resultat som är avskräckande. Tack. Då går ordet till Mikaela Valtersson för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. Nu har vi haft en moderatledd regering i snart 4 år. Och det börjar vi väldigt tydligt kunna se effekterna av den politik som har förts. Vi
Vi har facit i handen idag, och det är långt värre än vad jag kunde ha befarat. Regeringens viktigaste mål i början av mandatperioden var att öka sysselsättningen och minska det så kallade utanförskapet. Det har varit djupt problematiskt att använda begreppet utanförskap på detta sättet och definiera människor som är hemma från jobbet i influensa som om de lever i utanförskap. Kraftigt sänkta skatter var receptet som skulle lösa alla problem. Men hur blev det då? Det har blivit drygt 100 000 fler arbetslösa under mandatperioden och ett utanförskap som i regeringens sätt att mäta bara ökar. Antalet personer som befinner sig i långtidsarbetslöshet ökar kraftigt och landets pensionärer betalar högre skatt än löntagare. Det här är ett fatalt misslyckande. Inte ens de nya Moderaterna kan trolla bort 100 000 fler arbetslösa. Vi i det rödgröna samarbetet är överens om att istället satsa stort på utbildning, på människors möjligheter till utveckling och ny kompetens. Vi tror på att ge människor nya chanser. Vi vill genomföra förändringar av samhället som leder till både jobb och minskade klimatutsläpp. Man kan ju inte påstå att det är regeringens paradgren precis med fördelningspolitik eller att Moderaterna har gjort sig ett namn på att måna om människor med låga inkomster. Men de som redan har det gott ställt i Sverige har fått kraftigt höjda inkomster och de som behöver samhällets stöd som allra mest och lever på små marginaler har fått se sina inkomster minska. Försörjningsstödet ökar markant ute i kommunerna. Det är resultatet av en medveten politik som kraftigt försämrat sjuk- och arbetslöshetsförsäkringen som har lett till att allt fler människor idag inte omfattas av försäkringssystemen alls. Man undrar ju om ni alls har lyssnat på människor under era omtalade besök där ute i verkligheten. Bristen på empati är så slående. Möter ni inga människor som är låginkomsttagare eller sjuka? Eller är ni helt enkelt blinda för deras situation? Men gränsen börjar bli nådd när man försöker leka någon tvärtomlek och prångla ut en helt annan verklighet än vad till och med era egna siffror visar. Anders Borg försöker se på att bli politikens svar på Joe Labero när han försöker med konststycket att visa på att er politik skulle ha lett till minskade klyftor samtidigt som finansministern själv visar bilder på att det har lett till ökade klyftor. Det var nog inte många som lät sig luras av det där desperata knepet. Att klyftorna har ökat är en direkt effekt av en medveten förd politik. Något man ville skulle hända. Logiken är inte helt enkel. Öka klyftor för att de sen ska minska. Som att äta mer fet mat för att gå ner i vikt. Men om man tittar på en del av de löften ni hade i er första regeringsdeklaration som jag roade mig med att läsa igår kväll så ser man att den här logiken kommer igen på flera områden. Ni säger där att A-kassan ska bli obligatorisk och omfatta alla. Aha. Alla ska vara med genom att få en halv miljon att lämna. Ni skulle få bukt med ungdomsarbetslösheten genom att öka den. Förbudet att uppföra nya kärnkraftsreaktorer ska bestå, sägs det tydligt. Bestå genom att avskaffas. Ni säger i den ekonomiska vårpropositionen att utanförskapet minskar och visar sedan i siffror under den rubriken att det faktiskt idag ökar. Öka för att sedan minska. Jag tror att det finns en uppenbar risk att människors förtroende för politiken får sig en rejäl törn när man behandlar den verklighet de själv upplever varje dag så vårdslöst. Se omkring och beskriv den verklighet som faktiskt finns. På en direkt fråga till Anders Borg om varför man har fört en politik som leder till ökade klyftor i lördagsintervjun i Ekot i veckan så hummar Anders Borg att politik handlar om avvägningar. Han säger att ibland måste man faktiskt göra saker som leder till ökade klyftor. Nej, Anders Borg, det är inget man måste. Det är ett val. Politik är att vilja och att välja väg och stå för det inför väljarna. Det rödgröna alternativet erbjuder en mänsklig politik. En politik som innebär ökad trygghet för människor som drabbas av sjukdom och arbetslöshet. Vi tänker inte lämna människor i sticket när de behöver samhällets stöd som mest. Citat. Det är fler och fler som upplever att regeringen har ett omänskligt egoistiskt anletsdrag. Sjuka, arbetslösa, fattigpensionärer verkar regeringen se som en restpost som kollektivt ska bestraffas. Regeringen räknar väl med att många som har det bra och storgynnats av dess politik ska bli goda alliansanhängare. Jag tror dock att många av dessa har känsla för alla de som alliansen drabbat med försvårat utanförskap.
Vem är det som är så här hård mot alliansen? Ja, det är en av deras egna faktiskt. Tidigare arbetsmarknadsminister Börje Hörnlund i Aftonbladet i en debattartikel. Nej, det spelar ingen roll, Anders Borg, hur många gånger ni kallar er nya moderater, hur många gånger du visar felaktiga siffror eller bestämmer att moderater inte längre ska bära pärlhalsband eller slips. Det lyser liksom igenom ändå. Bristen på empati och förståelse för människors olika livssituationer. Ni uppvisar en sån brist på empati att det känns som en kylig vind har svept in över Sverige. Men det verkar som att den moderata taktiken börjar sina och allt mer märkliga utspel väljs. Om ni vill se hur desperation ser ut kan ni besöka nästa pressträff med Anders Borg eller annan valfri moderat. Ena dagen ska Miljöpartiet krossas, nästa ska de kampanja för ett rättvisare Sverige. Varenda vecka lanseras nya kampanjer. Vad ska nästa kampanj bli? Kanske blunda, håll för öronen och hoppas att ingen märker att politiken misslyckats. Herr talman, den här mandatperioden har fört med sig en regering som vill skicka ut sjuka på arbetsmarknaden för att finansiera skattesänkningar. I ett klarsynt och ärligt ögonblick i Svenska Dagbladet 2007 säger socialförsäkringsminister Cristina Husmark Pehrsson, citat, de nya skärpta riktlinjerna för sjukskrivningar ska bidra till att betala regeringens skattesänkningar. Jo tack, det har de gjort. Där kan ni bocka av ett löfte. Vi i det rödgröna är helt överens om att det behövs göra stora förbättringar i den trasiga sjukförsäkringen. Ingen ska utförsäkras av en administrativ gräns om man är sjuk. Man blir inte friskare för att du slutar få stöd från samhället efter en viss period. Människor som står långt ifrån arbetsmarknaden kommer inte närmare den genom att förlora stödet. Ni väljer att helt blunda för läget i skolor, förskolor och äldreomsorg. Ni tillför inga pengar till lärare och personal i äldreomsorgen. Er politik kommer innebära att kommunerna är nu tvungna att höja skatten och skära ner antalet lärare framöver. Sverige behöver sannerligen en rödgrön regering. Fru talman, den här mandatperioden har inneburit 4 förlorade år för klimat- och miljöpolitiken. Det är tydligt att regeringen i grunden är blind för de klimatutmaningar samhället står inför. De här bristande ambitionerna var ju tydliga redan innan valet när man avfärdade klimat- och miljöpolitiken som ett icke-prioriterat område. Klimatomställningen är en av de största utmaningar vi står inför. Effekterna av fortsatta utsläpp på dagens nivåer kommer bli förödande. Ni har under hela mandatperioden försvarat era bristande klimatambitioner på hemmaplan med klimatfrågans globala natur och att åtgärder istället ska vidtas i andra länder. I de stimulanspaket som sedan har presenterats under den ekonomiska krisen så har ni inte tagit tillfället, som många andra länder har gjort, att presentera åtgärder som också kan bidra till en minskad klimatpåverkan. Och det är inte nog med det. Man har faktiskt bedrivit en politik som direkt har förvärrat situationen. Man har avvecklat klimatinvesteringsprogrammen. Man har infört ett rotavdrag utan att ta den gyllene chans som fanns att det skulle bidra till en klimat- och energiomställning i bostadssektorn. Man har gjort att Sverige står sämre rustat för framtiden. En rödgrön regering kommer att ta ett tydligt ansvar och höja ambitionerna i klimatpolitiken. Vi kommer att arbeta för att Sverige förbättrar sin konkurrenskraft genom smarta klimatsatsningar. Det behövs en regering i Sverige som inser att man både måste ta ansvar på hemmaplan och driva en ambitiös internationell klimatpolitik. När det gäller övriga miljöområden ser det lika illa ut tyvärr. Sällan har det funnits en regering som så aktivt motverkat alla former av reformer som skulle kunna främja omställningen till ett hållbart samhälle. Fru talman, det är ett val i höst och det här valet står emellan en regering som verkar ha tappat riktning och tröttnat på att regera. Som inte verkar tro på sina egna idéer längre. Som försöker lappa och laga i sina egna dåligt genomförda förslag. Och ett rödgrönt alternativ som tror på framtiden. Som vill rusta Sverige starkt och klimatsmart. Som vill öka människors trygghet, satsa på företagande och ökad kvalitet i skola, sjukvård och äldreomsorg. Tack. Då går ordet till finansminister Anders Borg för replik. Fru talman, jag brukar förbereda mina debatter genom att gå i skogen hemma vid. Det är ett sätt att utvärdera politiken. Vad händer i ens bygd när någon politik genomförs? Här står Mikaela Valtersson
som föreslår 2 kronor i höjd bensinskatt, 2 kronor i höjd kilometerskatt, avveckling av den svenska energisektorn, höjda miljökrav på basindustrin, skärpta regler för djurhållning, neddragna väginvesteringar, avskaffat RUT och ROT-avdrag. Jag kan berätta vad det betyder som en bygd som min. Där jobbar man i skogsbruket. Man avverkar, man röjer, man transporterar timmer. För en liten åkare på långtransport är det 200 000-300 000 kronor Mikaela Valtersson drar in i kilometerskatt. En skogsmaskin finns stora, det finns små. Några drar 2 liter i timmen, andra drar 15 liter i timmen. Där hugger dieselskatten som en klinga in i marginalerna. De som arbetar för industrin, hur ska de klara sig när marginalerna krymper när vi inte längre har en fungerande energisektor? Jag blickar runt i den bygd där jag bor. Vad försörjer man sig på mer om man arbetar? Jo, man har mjölkkor, man har köttdjur, man arbetar med jordbruket. Där ska djurskyddsinspektörer, miljöskyddsmyndigheter, krav och regler och paragrafer slå ut dem. Vi tappar 1000 mjölkgårdar per år. Hur många det blir när Mikaela Valtersson har fått härja, det vet inte jag. Vad jag är helt säker på det är att om Thomas Östros står för precisionen i jobbstoppet så står Mikaela Valtersson för den lasermässiga precisionen i avfolkningspolitiken. Vem ska kunna bo på landsbygden om vi höjer bensinskatten 2 kronor, slår på med en kilometerskatt, tar bort energiförsörjningen, slår ut vår basindustri, tar bort väginvesteringarna och gör det omöjligt för människor att leva utanför storstäderna? Vad är det för moral i en politik som omöjliggör ett liv utanför Stockholms innerstad? Tack, Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Att satsa på framtidens energi, det är att ta ansvar, Anders Borg. Att satsa på att stödja och få fram förnybara energisatsningar och det som faktiskt kommer att finnas långsiktigt och behövs finnas, det är att ta ansvar. Att aktivt stimulera framtagandet och utvecklingen av de energislagen och de sätt att försörja energisektorn, det är att ta ansvar. Om vi hade lyssnat och anpassat oss efter Moderaterna så hade vi inte haft mycket till klimatpolitik idag. Vi hade inte kunnat fasat ut villaoljan nästintill. Moderaterna har stått här sedan väldigt många år tillbaka och hotat med varenda steg som skulle förbättra klimat- och miljöpolitiken att det här är förödande för Sverige. Jag är glad att vi inte lyssnade på det då, utan att vi hade modet att våga göra förändringar som gör att vi idag har kommit en liten bit på väg. Nu har vi fått 4 års avbrott i det som gör att vi står lite sämre rustade. Därför krävs det en ny regering som återigen tar ansvar. Landsbygden kommer vara förlorare på ett kraftigt höjt oljepris. Istället för att vara helt beroende av fossila bränslen så behöver man ha beredskap och valmöjlighet. Därför är sådana åtgärder som vi föreslår, som konverteringsstöd, utbyggnad av biogas i hela landet och få fram förnybara bränslen och energislag, det som krävs och som behövs och som hjälper även landsbygden. Ni har gjort en koldioxidhöjning i början på koldioxidskattehöjning i början av mandatperioden och sen ingenting mer. Och ni har inte gjort något för att ta fram de alternativ som människor behöver om man höjer miljöstyrande skatter. Man behöver också satsa på bra investeringar i energisektorn, i bostadssektorn, på järnvägssidan. Där så har ni stått helt tomma och inte gjort någonting annat än det lilla steg ni gjorde i koldioxidskattehöjningen. Så vad är Moderaternas framtidsrecept? Vad är det ni, på vilket sätt kommer ni ta klimatansvar inför nästa mandatperiod? Det är otroligt många människor som är engagerade i den här frågan och som jag tror skulle vilja ha ett svar från Anders Borg om vad moderat politik betyder vad det gäller klimatpolitiken. Tack. Fru talman, det är alldeles uppenbart så att Mikaela Valterssons grundläggande tanke är att agera dörrmatta åt Thomas Östros jobbstopppolitik. Det är den grundläggande idén. Men nu ska vi inte bara diskutera en rödgrön utan vi ska specifikt diskutera Miljöpartiet. Därför att i en demokrati röstar man på partier och man ska rösta på deras program. Så låt oss ta det här programmet. 2 kronor i höjd bensinskatt. Man slår på med 2 kronor i höjd kilometerskatt. Man avvecklar energiförsörjningen som är avgörande för basindustrin. Man lägger på basindustrin nya miljökrav. Man lägger på djurhållningen nya inspektörer och regelverk. Man tar bort väginvesteringarna och man lägger ner RUT- och ROT-avdraget. Människor som bor i glesbygden förlorar jobben. Vi fick ett besked. Landsbygdsbefolkningen förlorar på höjda oljepriser. Det var beskedet Mikaela Valtersson gav.
Hon vill höja dieselskatten med 2 kronor och bensinskatten med 1,70. Vi vet vilka som förlorar på det. Det är landsbygdens befolkning. Miljöpartiets politik är en flyttlasspolitik. Det är en avfolkningspolitik. Det skulle tömma landet på folk och det kan inte en människa vilja rösta på. Det är en obegriplig politik. Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Det verkade som om Anders Borg hade slut på synonymer där. Men jag kan ge dig en ordbok så kan du fylla på det och beskrivningen av Miljöpartiets politik. Ni har haft 4 år på er att ta fram alternativ för människor som gör att man kan välja klimatsmart alternativ. Ni har haft 4 år på er att se till att det finns en biogasmack i varje kommun. Ni har 4 år på er att införa ett konverteringsstöd för bilar. Och ni har inte tagit den möjligheten. Ni har haft en möjlighet att se till att vi stimulerar en omställning i bostadssektorn så att det görs energi- och klimatsmarta ombyggnationer. Ni har struntat i den möjligheten. Ni har inte alls gjort något för att få fram alternativ för människor. Så jag har träffat mycket näringslivsmänniskor och företagare på sista tiden. Och de har en så mycket mer framsynt syn på det här än Anders Borg. Det är sällan man hör någon idag som ser miljöomställning bara som ett hot. Företagarna ser det som en möjlighet, en chans, en konkurrensfördel för oss att ställa om och gå i bräschen av den utvecklingen och skapa nya arbetstillfällen. Tack. Roger Tiefensee. Miljöpartiet är för friår, det visste vi. Men efter den här debatten och när man har sett Miljöpartiets valmanifest och sånt så blir det allt mer tydligare att Miljöpartiet är också emot jobb i sig. Hushållsbranschen ska avskaffas. Trots att Mikaela Valtersson tillstått att det ger jobb. Ja, nu har Vänsterpartiet fått sin vilja igenom. Mikaela Valtersson ville gärna skjuta på det här, men det ska göras direkt. Och Mikaela Valtersson i vårt tidigare replikskifte var besviken över att regeringen inte längre väljer att socialisera småbrukare skog. Uppenbart att man vill istället satsa pengar, 9,5 miljard, på att fortsätta köpa upp småbrukare skog och därmed lägga en våtvarm filt på möjligheter till företag på landsbygden. Och det är där någonstans att det blir så tydligt att udden är riktad mot landsbygden och möjligheten till jobb där. Precis som vi hörde i förra replikskiftet, det handlar om höjd bensinskatt med 2 kronor utan någon kompensation. Alltså förut var ju adelsmärket för Miljöpartiet den här gröna skatteväxlingen. Nu är det bara skattehöjningar, ingen växling. Centerpartiet tycker att vi ska göra en grön skatteväxling nästa år, eller nästa mandatperiod. Men alltså bara sikta på skattehöjningar, det slår direkt mot jobben, det slår direkt mot människor som är beroende av att kunna transportera sig där man inte har någon kollektivtrafik. Dessutom kraftiga neddragningar av vägunderhållet. Vi har ett land med mycket vägar. Naturligt att vi har större underhåll på vägar än på järnvägar. Det var eftersatt både vägunderhållet och järnvägsunderhållet i den förra mandatperioden. Vi har börjat jobba i fattiga. Men det är uppenbarligen Miljöpartiet fysiskt genom att inte underhålla vägar. Vi har haft en stor omfattande vinter, tjällossning. Ett resultat av en vinter. Alltså fysiskt stoppa bilen verkar det vara som Miljöpartiet och Mikaela Valtersson står för. Tack, Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att ni har lite problem, Roger Tiefensee, med att fylla liksom de här 2 minuterna med all vårt politik och partiprogram. Om du liksom fokuserar lite så kanske du skulle kunna få ett svar på det du frågar. Nu kan jag välja att prata om vad jag vill. Det är trevligt tycker jag att du har läst vårt valmanifest. Och det är ju, du är ju lite mer ute och cyklar än vanligt till och med just nu faktiskt. Vi föreslår att man, du pratar om RUT och ROT, vi föreslår att man ska göra mer än det ni gör. Vi föreslår lättnader för bredare delar av tjänstesektorn i vårt valmanifest. Det är en av våra viktigaste förslag för nästa mandatperiod. Istället för att subventionera och ha ett hushållsbidrag, ett RUT-bidrag för bara en liten smal sektor, så föreslår vi att man gör lättnader bredare för att det är bra att stödja tjänstesektorn. Det är en bra inriktning på politiken. Så skatteväxlingen tog Roger Tiefensee också upp. Vi har
tycker fortfarande att det är, och vi står upp för att man behöver miljöstyrande skatter och att vi behöver förändringar där. Nu sa Roger Tiefensee att ni vill det till nästa mandatperiod. Ni har tydligen inte lyckats den här, men det är ju intressant att se vad ni har för förslag till nästa mandatperiod. Det man behöver göra samtidigt som det är att se till att vi också satsar på alternativ. Att se till att människor har möjlighet att välja någonting annat än fossila bränslen till exempel. Och där har vi en stora massiva förslag och väldigt kraftfulla åtgärder för att ställa om i infrastrukturen, i transportsektorn, i bostadssektorn och få fram förnybar energi. Det är det som är den stora bristen med den här regeringen. Att ni har gjort ett litet steg vad det gäller de miljöstyrande skatterna, men gör inget för att få fram de här alternativen och ge människor möjlighet att välja rätt och välja klimatsmart. Roger Tiefensee, varsågod. Tack, fru talman. Jag håller med Mikaela Valtersson att vi ska stimulera tjänstesektorn. Om jag inte uppfattat fel så har dina tilltänkta koalitionspartners avfärdat era förslag i valmanifestet. Alltså när ni lägger fram en gemensam budget och sen senare ska ha en kongress, eller jag vet inte vad Miljöpartiet kallar det för, då kommer det redan vara överspelat. Ni kommer ju redan ha förhandlat bort det i en gemensam rödgrön budget. Det är ert problem. När det gäller omställningen och förutsättningar för både miljö och jobb så kan vi ta som ett exempel. December 2005 så fanns det 23 000 miljöbilar i det här landet ute på vägarna. December 2009, 277 000. Det är resultat. Det är resultat av en både medveten jobbpolitik och en medveten miljöpolitik. Centerpartiet är miljöpolitikens och jobbpolitikens resultatinriktade. Miljöpartiet, ni pratar. Mikaela Valtersson, varsågod. Tack så mycket. Jag lät som att säga att ni är klimatpolitikens myndighet. Men vi har, om jag inte har uppfattat Centern och Roger Tiefensee fel, så säger ni nu till exempel att ni vill sänka arbetsgivaravgifterna för små företag igen, den som ni höjde i början på mandatperioden. Har ni era kamrater på den här sidan mer på det? Eller är det samma logik bara som jag redovisade i mitt anförande, att göra tvärtom mot vad man säger? Ni började den här mandatperioden med att höja skatten för landets småföretagare. Det var väl någonting som chockade väldigt många, som förvånade många att en borgerlig regering drömde till och höjde skatten. Nu har Centern gått ut och sagt att nästa mandatperiod vill vi sänka den där skatten igen. Vad är det för en logik? Och har ni era kompisar mer på det? Och när ska ni någon gång presentera er politik för nästkommande mandatperiod så väljarna vet vad det är man röstar om? Tack. Ja, det får vi ta som en retorisk fråga eftersom Roger Tiefensee inte har någon replikrätt kvar. Då går ordet till Carl B. Hamilton. Varsågod. Fru talman, när man är i en koalition, och vi har ju samma frågeställning, så är det ju alltid det här, hur ska man både vara en lojal och effektiv koalitionspartner och samtidigt ha en egen profil som politiskt parti? Det är ett dilemma och det får man lösa på bästa möjliga sätt. Det som slog mig när jag hörde Mikaela Valterssons huvudanförande här, det var det att ni har ju suddat bort er politik, er profil i detta samarbete. Inte till Thomas Östros så mycket, utan till Vänsterpartiet. Det var ju in till förväxling lika Mikaela Valterssons anförande med det som Ulla Andersson tidigare höll. Det var bara lite grönt på slutet, men i övrigt så var det ju samma. Väldigt konstigt. Väldigt överraskande, ska jag säga. Jag antar det även var överraskande för en del andra här i kammaren att denna profillöshet demonstrerades så tydligt. Fru talman, i budgetpolitiken så är det två frågor som står i fokus. Det ena är vad kostar det? Och det andra, vems pengar ska vi ta? Jag har också läst det här valmanifestet. Och det är 17 betydande budgetförsvagningar som finns i det. Och så finns det en intäktsökning och det är den här omtalade fossilbränsleskattehöjningen. Alltså, vem ska, hur mycket, vad kostar alla de här? Jag gjorde en snabbt överslag och var väldigt försiktig och faktiskt ärlig också.
Och det går inte att komma ifrån att under nästa mandatperiod så rör det sig om flera hundra miljarder kronor i offentliga budgetar som era utgifter ska öka med. Det är kostnaden. Men då är min fråga, vems pengar ska ni ta? Vem ska betala? Har ni också, som Ulla Andersson, ingen skattebas utan bara skatter? Tack. Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Det är ju bra, tycker jag, att Carl B Hamilton har upptäckt att vi är ganska ense i det rödgröna samarbetet. Och vi har en väldigt lika inriktning och tror på att Sverige behöver en rättvisare politik, en politik som ger människor ökad trygghet, som ser till att man inte slängs ut från sjukförsäkringen eller arbetslöshetsförsäkringen, som skapar jobb och som satsar på klimat- och miljöomställning. Och Miljöpartiet har faktiskt länge lyckats hålla både miljö och solidaritet och de två bollarna i luften samtidigt. Vi kommer att leverera en politik på alla dessa områden som är mer offensiv och som gör Sverige bättre. Och det är vi väldigt överens om, och jag tror att det är det som märks idag. Vi kommer också se till att finansiera de reformer vi gör. Och vi har för vana att göra det om du tittar tillbaka på våra budgetförslag. Sen så pekar vi också i en valmanifest ut en riktning som vi vill för nästa mandatperiod och vad vi går till val på för förändringar. En del av dem kanske kommer att återfinnas i budgeten nu, en del av dem kommer senare under mandatperioden, och de kommer att vara finansierade när vi vill genomföra dem. Carl B Hamilton. Fru talman, det går inte att finansiera de utgifter som ni har i ert valmanifest under nästa mandatperiod. Det rör sig om flera hundra miljarder kronor. Utan det måste bli tryckpressarna. Det måste bli upplåning. Det måste bli ett stigande inflationstryck och ett permanent högre räntenivå för att finansiera, med utländsk hjälp sannolikt, dessa gigantiska utgiftsökningar. Alltså, jag blev väldigt överraskad över att ni har totalt släppt så att säga, er tidigare ambition att ha en någorlunda vettig ekonomisk politik. Nu är det ju liksom tjong iväg med enorma utgiftsökningar och bara en intäktsökning, den här skatten på bränsle. Alltså kort sagt, med Miljöpartiets valmanifest, Thomas Östros, så skulle du ta över ett program för att göra Sverige till ett sydeuropeiskt land. Tack, fru talman. Det var Carl B Hamiltons prognosverkstad som nu talade. Om man lägger ihop alla utspel från den borgerliga partiernas sida om skattesänkningar så landar det på kanske 100 miljarder totalt. Hur ska det här finansieras? Ska människor som är sjuka, arbetslösa eller ensamstående föräldrar som återigen ska få se sina små marginaler istället gå till höginkomsttagare? Vad är den logiken? Det här är inte seriöst. Man kan göra så. Man kan lägga ihop alla utspel och man kan säga att skattesänkningar skulle landa på 100 miljarder. Men det vore inte helt seriöst, så därför låter jag bli. Tack. Då går ordet till Stefan Attefall för replik. Talman, äntligen min tur. Det är alltid intressant att diskutera. Miljöpartiet har ju haft det här med grön skatteväxling som en bärande idé. Och det finns anledning att ha stark sympati för de grundläggande tankarna bakom detta. Och Sverige har ju också, om man tar från med skattereformen 1991, och även framåt så har vi också tagit steg i den riktning som ligger före många andra länder runt om i världen. Och tanken med grön skatteväxling har ju varit att höja skatten på sånt som är skadligt för miljön och sänka skatten på arbete. Och det är ju en sympatisk tanke. Men om man nu bortser från, jag delar ju helt Anders Borgs varning för de som bor utanför städer, de som bor på landsbygden, om era konkreta förslag skulle ge med 2 kronors höjd bensinskatt, kilometerskatt, slaget mot skogsindustrin, slaget mot jordbruket, slaget mot basindustrin. Därför att ni har så dramatiska förslag. Ni har ingen, ska säga, förståelse för den konkurrensutsatta industrin, exempelvis situation. Men om vi bortser från detta så är ju tanken med de här pengarna ni får in att ni ska använda dem till att sänka skatten på arbete. Men tittar man då på ert budgetalternativ från i höstas, vad föreslår ni? Ni höjer arbetsavgiften för både yngre och äldre och gör det därmed dyrare att ha dessa anställda.
Ni höjer skatten för samtliga som arbetar med 10 miljarder kronor om året. Ni avskaffar RUT omedelbart har ni sagt och ROT lite senare som höjer skatten på arbete som utförs i hemmen av städare, hantverkare och trädgårdsarbetare. Sammantaget så höjer ni skatterna med 40 miljarder kronor i ett budgetalternativ. Er gröna skatteväxling har alltså förvandlats till svartväxling eftersom ni både sviker er egen politik och lurar era väljare. Och min fråga är, hur kunde det gå så illa för Miljöpartiet? Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Vi känner inte riktigt att det är det som är verklighetsbeskrivningen just nu, att det går illa för Miljöpartiet. Men man kan ju ha olika uppfattningar. Det är märkligt, tycker jag, att den här starka sympatin för den gröna skatteväxlingen som nu finns i alla borgerliga partier, var fanns den förra mandatperioden? Var fanns den när vi genomförde den gröna skatteväxlingen och ni röstade emot varenda gång? Det är väl lätt att ha sympati i efterhand när ni kan sitta och försöka skryta med de effekter som har blivit av den offensiva miljö- och klimatpolitik som vi hade förra mandatperioden. Men ni har röstat emot de steg som vi har tagit för att försöka göra Sverige mer klimatvänligt. Och vi anser fortfarande att det finns en logisk och bra koppling. Men att man behöver höja skatten på det som är dåligt för miljön, på det som leder till ökade klimatutsläpp. Och istället sänka på det som är bra. Därför föreslår vi sänkt arbetsgivaravgifter för småföretag. Vi föreslår framöver nu att vi också går vidare med och sänker momsen på i stora delar av tjänstesektorn. Det är fortfarande precis samma logik. Det vi dessutom nu har gjort ännu mer är att vi också har sett att vi måste satsa rejält på en omställning och se till att vi också får fram alternativ. Att vi ser till att satsa på investeringar som gör att vi kan bygga järnväg, som gör att vi kan bygga ut kollektivtrafiken, som gör att vi kan ställa om i bostadssektorn att bli mer energi- och klimatsmart och stödja utvecklandet av förnybar energi. Det är den utvecklingen som vi vill se och det är det som vi fortsätter att driva. Stefan Attefall, varsågod. Fru talman, jag noterar då att det nya som har hänt sedan budgetalternativet då, det är att ni vill ha då en sänkt skatt på en sänkt moms på tjänster, ett förslag som vi just utreder och som vi är positiva till och prövar om vi ska kunna genomföra. Välkommen med i gänget då med detta. Du verkar ha problem med dina partners. Men återigen tillbaka till detta. Sammantagna paketet av skattehöjningar ger kraftigt försämrad möjlighet för människor som exempelvis är beroende av bilen för att klara sig till jobbet, till affären, till fotbollsträningen, till fritids. De människorna får kraftigt försvåra möjlighet att leva på landsbygden. Men ni tar inte ens de pengarna till skattesänkningen. För nettoeffekten av era förslag är kraftigt höjda skatter på arbete. Det är det som är ett budgetalternativ. Ni har ju svikit idén med skatteväxling. Inte nog med att den är orealistiskt utförd i era förslag. Dessutom sviker hela grundtanken som ni har haft. Och det är det som är det märkliga. När vi har röstat mot de förslag ni har lagt tidigare har ofta varit för att det har praktiken varit en skattehöjning av alltihop. Och vi sänker skatten på arbete. Det är det vi har satsat energin på. Men det gör inte Miljöpartiet längre. Mikaela Valtersson, varsågod. Men om man nu värnar, fru talman, grön skatteväxling så kan man ju inte heller bara sänka skatten på arbete. Det är ju vad ni gör med gigantiska 80 miljarder. Alltså det är inte grön skatteväxling. Kommer ni ha sådana förslag framöver? Att ni verkligen kommer stå för den här gröna skatteväxlingen som ni nu vurmar så för? Jag har inte sett dem hittills. Utan valet står ju nu emellan en regering som en rödgrön regering som kommer föra en klimatvänlig, en modern och en grön ekonomi som kommer göra så att vi kan lättare ställa om och ge miljontals nya jobb och kanske se till att vi kan bli världsledande i det och ett näringsliv som vi stödjer i en sån omställning. Eller en regering som verkar helt resonera för klimatfrågan som inte förstår betydelsen av den här stora viktiga frågan. Tack, då är den replikomgången avslutad och återgår till talarlistan. Ordet går nu till finansminister Anders Borg. Varsågod. Fru talman, Sverige är på väg ur den kanske svåraste ekonomiska krisen världsekonomin har genomgått. Vi ser en tillväxt på 2,5% i år och något strax över 3 åren därefter. Vi har tappat 100 000 jobb, men vi ligger ändå väsentligt högre i sysselsättningen än vad vi gjorde 2006. I februari 2010 ligger vi 60 000 högre än vad vi gjorde i februari 2006. Det är inte bara prognoser som visar att vi har klarat krisen väl, utan också utfallen på arbetsmarknaden som ger den tydliga
indikationen. Frågan är nu, när kommer jobben och hur länge kan de växa? Vårt svar är tydligt. Arbetslinjen. Gör det mer lönsamt att anställa, mindre krångligt och mer attraktivt att driva företag. Samtidigt som vi ska förstärka arbetslinjen. Fler ska vara på arbetsmarknaden och människor ska inte föras ut i utanförskap. Sammanhållning. Vi ska hålla ihop samhället. Med hjälp av arbetslinjen, med hjälp av kunskap och genom att sätta välfärden i centrum ska vi ha ett samhälle där alla medborgare får goda livsmöjligheter. Vi ska ta ansvar för starka offentliga finanser. Det är vårt alternativ. Då kan vi möta även nästa kris. Nu har vi ett val i höst. Då ska vi pröva alternativen. Och nu går larmet över svensk ekonomi. Det är fara på färde. Det är ett allvarligt läge. Det finns en risk att vi får en vänsterregering till hösten. Och vi vet vad den har för avsikt att göra. Det är ett jobbstopp Socialdemokraterna planerar att genomföra. Ett jobbstopp. 10 miljarder dyrare att anställa unga människor. Näst en till en avtalsrörelse ovanpå avtalsrörelsen. Har ni funderat igenom vad det betyder? Det ska krånglas till. RUT- och ROT-avdrag ska tas bort. Förmögenhetsskatt återinföras. Straffbeskattning på de som utbildar sig och tar extra ansvar. Arbetslinjen ska monteras ner. Arbetslinjen ska monteras ner. Kärnan i den socialdemokratiska politiken är en kraftig utbyggnad av bidragssystemen. 16-17 miljarder i höjda bidrag och AMS-åtgärder finansierat med kraftigt höjda skatter på låg- och medelinkomsttagare. Det här är en politik som kommer bryta sysselsättningstillväxten, som kommer riskera att köra in svensk ekonomi i flaskhalsar. Då bryts sysselsättningsökningen. Då biter sig arbetslösheten fast. Det är en mycket farlig politik som vi måste uppmana väljarna att ta på fullt allvar. För Socialdemokraterna är beredda att genomföra ett jobbstopp. Och det är därför vi ska säkra att vi inte tar de riskerna i höstens val. Miljöpartiet. Jag måste säga att jag har inga problem med Miljöpartiets miljöpolitik. Det är ett ansvarsfullt alternativ när det gäller att ta hand om Sverige när det gäller miljön. Men låt oss titta på jobbpolitiken. Och låt oss göra det ur ett glesbygds- och landsbygdsperspektiv. 2 kronor i höjd bensinskatt. En svartväxling väl beskriven av Roger Tiefensee och Stefan Attenfall. Man höjer inkomstskatterna och höjer bensinskatterna. Det är en svartväxling. Det är en kilometerskatt. 2 kronor. Man kör långa sträckor med lastbilar. 90% av rundtimret i Sverige går på lastbil. De lastbilarna måste tankas, de måste köras. Kör man kilometerskatt, 2 kronor kilometern. Det är alltså en kostnadsökning på 200 000 till 300 000 kronor för en åkare som kör med en bil på långtransport. Avveckla energin. Lägga på nya miljökrav på basindustrin. Skärpa kraven på djurhållningen. Avveckla väginvesteringarna. Ta tillbaka RUT- och ROT-avdrag. Det här är Miljöpartiets alternativ. Har ni någonsin satt er ner och analyserat vad det betyder för människors möjligheter att leva utanför storstadsområdena? Det är ju alldeles förödande. När jag tittar på min egen hembygd, det är ju vad människor arbetar med, är ju skogen, jorden och de som därutöver måste oftast använda bilen för att komma till sina arbeten. Alla de här sakerna försvåras ju dramatiskt. Det är ingen som tvivlar på att vi behöver göra mer på miljöskatterna på sikt. Det är ingen som tvivlar på att vi har ett ansvar för klimatet. Men 2 kronor i bensinskatt, 2 kronor i kilometerskatt, ovanpå det överreglering av jordbruket som leder till mer och mer avveckling av vår landsbygd. Det är en utflyttningspolitik. Det är en utflyttningspolitik. Flyttlassen, avfolkningen skulle ta fart på nytt. Och detta menar Miljöpartiet på fullt allvar att de ska genomföra. Först har de lagt sig som en grön dörrmatta för Thomas Östros jobbstopppolitik. Och sen lanserar de ett egen bombmatta av åtgärder för att slå ut jobben utanför storstäderna. Detta, mina damer och herrar, är en politik som vi måste sätta stopp för. Vi ska ha jobb i Sverige. Jobb i hela Sverige. Människor ska ha möjligheter att gå till ett arbete för de behöver arbetskamrater. Människor ska ha en känsla av stolthet över egen försörjning. Det är därför full sysselsättning är grunden för trygghet. Det är därför full sysselsättning är grunden för att vi ska klara välfärden. Det är därför full sysselsättning är grunden för att vi ska ha ett samhälle som håller ihop. Och det är därför vi måste ha en politik som gör att det lönar sig bättre att arbeta, att fler vill anställa, att fler företag startas, att fler företag anställer. Och det är den politiken vi föreslår. Vänsterkoalitionen ingår ju också med Vänsterpartiet.
Jag kan i vissa stycken ha stor respekt för Vänsterpartiets politik. Man vill satsa mer pengar på välfärden, på kommuner och landsting. Det är väl en alldeles självklarhet att man kan känna sympati för den politiken. Men det är ju inte bara där det ligger. Det är också kraftiga skattehöjningar på företagen. Kraftigare än till och med Socialdemokraterna har lyckats få ihop. För ovanpå Socialdemokraternas 10 miljarder ungdomsarbetsgivaravgifter ska ytterligare 1% höjas med Vänsterpartiet och bolagsskatten därtill. Vad skulle det betyda i detta läge? Kraftigt höjda lönekostnader när ekonomin precis är på väg ur lågkonjunkturen. När vi precis ser hur efterfrågan börjar dra fram de nya jobben. När vi precis ser att det är nu det står och väger. Då vill man slå till med kraftigt höjda skatter på företagande och anställning. Det är alldeles självklart att det skulle leda till färre jobb. Resultatet av den här samlade politiken. Resultatet av den här samlade politiken. Socialdemokraternas jobbstopp. Vänsterpartiets vurm för att jaga ut företagare och Miljöpartiets avfolkningsbrygd. Det är naturligtvis att vi får en arbetslöshet som stannar på en hög nivå, en sysselsättning som inte ökar. Och då har vi inte resurser till välfärden. Då har vi inte resurser för att bygga upp nya överskott i de offentliga finanserna. Då står Sverige sämre rustat för att möta nästa kris. För Sverige behöver en regering som kan föra en aktiv politik, som begär ett mandat för att förstärka arbetslinjen. Som begär ett mandat för att förstärka sammanhållningen. Som begär ett mandat för att stärka offentliga finanser. Och som begär ett mandat för att prioritera välfärdens kärna. Det är därför vi ska ha en alliansregering också efter höstens val. Tack. Instämmer i finansministerns anförande gör Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Peder Wachtmeister och Lars Elinderson. Så har repliker begärts av Thomas Östros, Carl B. Hamilton, Ulla Andersson och Mikaela Valtersson. Då går ordet först till Thomas Östros för replik. Fru talman, Anders Borg har ju visat sig vara något av en virtuos när det gäller att trixa med siffror. Och denna gång för att få en sysselsättningsökning så säger han från februari 2006 till februari 2010. Han måste gå in på den socialdemokratiska regeringens regeringsperiod för att plocka hem av de jobb som skapades så starkt under slutet av förra mandatperioden. Faktum är att svensk arbetslöshet har utvecklats sämre än Europas genomsnitt. Vi har högre arbetslöshet än Tyskland och Belgien. Vi har lika hög arbetslöshet som Finland. Det är någonting unikt i vår historia. Det är ditt orättvise experiment som har misslyckats. Idag har vi dock fått ett namn på det misslyckandet. Det heter jobbstopp. För när Anders Borg är riktigt optimistisk, då hoppas han att om 4 år är vi tillbaka på den sysselsättning och arbetslöshetsnivå som gällde för 4 år sedan. 8 år av jobbstopp är vad Anders Borg begär mandat av svenska folket för. Det kommer du inte att få, för att människor vill ju ha en jobbpolitik som ökar sysselsättningen. Vad är det som gör att du inte förstår hur viktigt det är med en jobbpolitik? Människor behöver kunna försörja sig själv. Den stolthet som kommer av att ha ett arbete, det vet vi i arbetarrörelsen in i benmärgen. Vi vet också att det kommer sig inte av om man hotar sjuka människor att kasta ut dem i fattigdom. Vi vet att det kommer inte ökade jobb för att man ökar klyftor. Vi har idag fått ett enda exempel på jobbpolitik från Anders Borg. Det är avdrag för hushållsnära tjänster som oberoende bedömare säger att det ger 800 jobb, 800 000 kronor styck. Men en jobbpolitik måste väl ändå vara bredare än så. Dessutom kräver jag av dig, Anders Borg, att du förklarar varför högre skatt på pensionärer skulle skapa arbeten. Och beskriv också det moraliska vägvalet att säga till våra pensionärer att ni ska betala en högre skatt än löntagare efter att ha arbetat ett hårt, långt och strävsamt liv. Då går ordet till finansminister Borg. Varsågod. Fru talman, jag får beklaga dig, men det finns något mekaniskt över Thomas Östros sätt att upprepa sin svartmålning av Sverige.
Nu har vi alltså, vi jämför rätt månad för rätt månad. Januari om du vill till januari, februari till februari. Det är 64 000 i ökad sysselsättning jämfört med 2010. Vi kan naturligtvis jämföra januari, det är en kraftig sysselsättningsökning även mellan januari 2006 och januari 2010. Det beror på att vi har fört en jobbpolitik. Vi har fört en aktivt keynesiansk stimulerande efterfrågepolitik för att motverka krisen. Och låt oss nu ta jobbstoppet. Med den här mekaniska noggrannheten som Östros satt samman politiken. Först en rejäl arbetsgivaravgiftshöjning. Precis en fördubbling av anställningskostnaden för unga. Precis när ekonomin börjar ta fart. Nästan lika mycket som Metall eller handelsavtalet i ökade kostnader. En avtalsrörelse ovanpå avtalsrörelsen. Och sen därtill, ovanpå det, flaskhalsarna. Det går inte att hitta en åtgärd i ett program som inte förvärrar flaskhalsarna. Det är ju som en manual för att försämra arbetsmarknadens funktionssätt. Jobbskatteavdrag, a-kassa, sjuk- och förtidspensionsreformerna tas tillbaka. Det är ju som en manual för att försämra svensk ekonomis funktionssätt. Det är därför det är ett jobbstopp. Och de här tre grundläggande frågorna, hur vi får fler människor i arbete genom att höja arbetsgivarna kraftigt i början på en återhämtning. Hur vi klarar flaskhalsarna genom att förvärra dem när vi ser en återhämtning på väg. Hur vi ska klara välfärden genom ett jobbstopp. Alla de frågorna vägrar Thomas Östros ens gå i närheten av, därför han har inga svar. Thomas Östros, varsågod. Talman, mekaniken har varit rörande. Jag minns särskilt det replikskifte med Mikaela Valtersson där mekaniken tog stopp. Jag hoppade efter luft och sen kom repliken att alla skulle lämna landet. Det känns inte som att finansministern är ute på seriösa vägar. Ni har misslyckats med jobbpolitiken. Och dessutom har arbetsmarknadens funktionssätt försämrats stadigt under de här åren. Svenskt Näringsliv rapporterar nu att trots att vi har massarbetslöshet, så är det brist på yrkesarbetare. Och varför är det så? Jo, för att du har ju lagt hela tyngdpunkten på att hotar man människor med sönderslagen ekonomi, då blir det arbeten. Men det de människorna hade behövt, det var en yrkesutbildning, en möjlighet att komma tillbaka till arbete, en aktiv arbetsmarknadspolitik. Men det blev passiva förvaring i garantier istället. Och dessutom en idé om att straffbeskattning av pensionärer ger arbete. Och du vägrar tala om detta. Vi har haft tusentals människor på torget idag som kräver en enda sak. Rättvis beskattning. Och vi rödgröna, vi är tydliga. Tack. Ja, vi ska tillbaka till rättvis beskattning. Vi ska respektera våra pensionärer. Tack. Finansminister Anders Borg, varsågod. Fru talman, Thomas Östros representerar en politik som i grund och botten skulle göra att vi har färre människor i anställning. Därför representerar han en orättvis politik. Det var därför Socialdemokraterna misslyckades med sammanhållningen och rättvisan under förra mandatperioden. Och det är inte det att det kan vara så här eller att det finns risker med det här. Det är alldeles uppenbart att om man lägger en avtalsrörelse ovanpå en avtalsrörelse, om man höjer kostnaden så kraftigt som ni tänker göra, ja, vad händer? Självklart blir det färre anställningar. Drar man åt alla flaskhalsar man kan hitta i svensk ekonomi, självfallet stiger kostnaderna, självfallet kommer inflationen, självfallet biter sig arbetslösheten fast på en mycket hög nivå. Det är bara att beklaga att Thomas Östros med en sån precision utformat ett jobbstopp. Tack, då går ordet till Carl B. Hamilton för replik. Fru talman, för någon vecka drygt sen så kom Sveriges kommuner och landsting med en prognos över det framtida finansieringsbehovet för kommuner och landsting som landade på en väldigt hög siffra och en väldigt kraftig skattehöjning. Och då är min fråga till finansministern hur detta ska lösas. Är det så att välfärden kan bestå i att vi alla anställer varandra i kommunen eller landstinget? Men någon måste väl finansiera landstinget och kommunernas utgift? Är det inte på det sättet? Så min enkla fråga till finansministern är det så att ni producerar pengar och resurser i Finansdepartementet? Är det därifrån finansieringen ska tas? Finansminister Borg, varsågod. Fru talman, det är inte utan att man undrar hur svaret ska ges på Carl B. Hamiltons fråga. För det är så det ser ut i den politiska debatten. Vi producerar resurser i Sverige genom att arbeta. Att människor går till sitt arbete, utför tjänster och producerar varor.
Hur många sådana varor vi kan producera när vi arbetar, det beror naturligtvis på vilken teknik vi använder. Vad är det då som avgör välståndet? Ja, det är hur är socialförsäkringar och skatter och andra system utformade så att vi ser hur många som arbetar eller inte. Lägger vi på stora kommunalskattehöjningar så blir det färre som arbetar. Hur klarar vi den tekniska utvecklingen? Jo, kunskap, konkurrens, entreprenörskap, omvandling. Det är nyckeln. Där företagen producerar mer varor per timme, då blir det naturligtvis mer resurser. Vi kan inte trycka pengar. Och det är ju där vi ser det grundläggande problemet med vänsterpolitiken. Man har ingen politik vare sig för arbete, för produktion eller för teknikutveckling. Och det är det som gör att man inte heller till slut har några pengar till välfärd. Carl B. Hamilton, varsågod. Fru talman, ja, det är ju lite överraskande måste jag säga i den här debatten att ha lyssnat på så många bristande samband mellan det som det producerande Sverige och det användande Sverige, resursanvändande Sverige. Vi måste ju ha, för att finansiera den gemensamma välfärden, vi måste ha en starkare företagssektor. Vi måste ha en arbetslinje som hävdas i den delen av ekonomin och inte bara i kommuner och landsting. Vi måste ha en högre produktivitet per timme, det vill säga varje person måste producera mera, både i privat industri och i privat tjänstesektor, och naturligtvis hålla nere kostnaderna. Så jag tror att det är väldigt viktigt att vi nu är överens, naturligtvis finansministern och jag, det är kanske inte så överraskande, men att den långsiktiga frågan om välfärdens finansiering, den kan inte lösas genom att vi ensidigt fokuserar på antalet fler anställda i kommuner och i landsting och i arbetsmarknadspolitik. Tack. Tack. Finansminister Borg, varsågod. Fru talman, jag delar Carl B. Hamiltons uppfattning. Det är klart att vi behöver offentliga anställda. Det är en viktig del av vårt samhälle ska fungera, inte minst för att klara tillväxt. Vi skulle inte ha en nu välutbildad arbetskraft utan lärare. Vi skulle inte ha en teknikutveckling utan universitet och forskning. Och det är ju Carl B. Hamilton och jag överens om. Men det är också så att vi måste producera i företagen. Om vi inte producerar och gör det mer effektivt, om inte folk kommer in tidigare på arbetsmarknaden, arbetar mer och jobbar längre, då blir det färre resurser till välfärden. Så i grund och botten kan vi bara klara välfärden långsiktigt genom att producera mer. Då går ordet till Ulla Andersson för replik. Tack, fru talman. Moderaterna försöker väl dölja effekterna av sin politik genom att jämt framstå som att de skulle vara i någon form av förändring. Och lite av det nyaste är att det har kommit en ny klädkod. Damerna ska lämna pärlhalsbanden hemma och herrarna slips och kostym när de är ute bland vanligt folk. Man vågar liksom inte ens stå upp för dem man är. Det andra som har kommit är att man på kommundagarna ska lansera begreppet rättvisa på riktigt. Och hur trovärdigt är det? 100 000 jobb har försvunnit. Arbetslösheten ökar. Konstant dessutom. Ni har sänkt ersättningsnivåerna i a-kassan, höjt avgifterna så 500 000 personer har tvingats lämna a-kassan. Är det rättvisa på riktigt? Ni har förstört sjukförsäkringen, slängt ut sjuka människor utan försörjning och oroar väldigt många människor och också sänkt ersättningsnivån i sjukförsäkringen. Är det rättvisa på riktigt? Ni har försämrat möjligheterna till deltidsstämpling samtidigt som vi ser hur deltidsarbetslösheten ökar. Är det rättvisa på riktigt? Allt det här leder till att socialbidragen kraftigt ökar i 90% av landets kommuner. Är det rättvisa på riktigt? Samtidigt som ni tvingar fram nedskärningar i kommuner och landsting och 25 000 jobb har försvunnit. Är det rättvisa på riktigt? Vi kan också se hur fattigdomen breder ut sig. Vi har hört siffror här idag att det har blivit 250 000 fler fattiga under era 4 år. Och samtidigt har ni gett 1% av befolkningen som tjänar 1 miljon eller mer i inkomst lika mycket som de 25% som har lägst inkomster. Är det rättvisa på riktigt? Jag skulle, fru talman, tro att Anders Borg svarar ja på den frågan. Han försöker blunda för den verklighet som breder ut sig. Och det är kanske så man överlever som moderat. Finansminister Borg, varsågod. Fru talman. Ulla Andersson är riksdagsledamot från Gävleborgs län. Hon representerar en del av den landsbygd som
Miljöpartiet har för avsikt att försöka avfolka med så stor kraft man kan. Jag måste faktiskt få ställa frågan hur det känns att ha en partner som ska höja bensinskatten med 16 miljarder och kilometerskatten med 6 miljarder. Och jag vill bara undra om Ulla Andersson har talat med industriarbetarna i Gävle kring detta, med de som arbetar i skogsbruket i länet, de som kör lastbilarna. Vi vet alla att lönsamhetsmarginalen i skogsbruket inte blir bättre när vi rör oss norrut. Vi förstår alla att det här kommer att ha förödande effekter för jord- och skogsbruk och basindustri i Gävleborg län. När Ulla Andersson förklarar att regeringsmakten är värd att vi lägger ner betydande delar av basindustrin, vad svarar industriarbetarna i Gävleborgs län då? Vad säger de som arbetar med att röja, hugga och transportera skog? Är de tacksamma för kilometerskatten och bensinskatten som ska ta ifrån dem arbetet? Jag ställde en fråga till Ulla Andersson tidigare. Jag vill gärna upprepa den. Under perioden 1998-2006 så lyckades man öka förmögenhetskoncentrationen med 20% och lönespridningen med 20%. Om det nu är så att vi får en rödgrön regering i framtiden, och någon gång kan ju det hända, vad är då viktigast? Är det att förstärka förmögenhetskoncentrationen med 20% igen, eller är det att öka lönespridningen med 20%? Vilket är det viktigaste resultatet av vänsterpolitiken? Ökad förmögenhetskoncentration eller ökad lönespridning? Jag vill gärna ha svar på de frågorna av Ulla Andersson. Tack. Ulla Andersson, varsågod. Tack, fru talman. I Gävleborg så har vi 18 000 arbetslösa som har 300 jobb att dela på. Anders Borg tycker att de ska straffas både med högre skatt och en sänkt a-kassenivå. Jag tycker inte det är rättvisa på riktigt. Jag vet att i Gävleborg, där bryr vi oss om både jobb, miljö och rättvisa. Och därför är jag övertygad om att det kommer bli ett väldigt rött och grönt resultat när Gävleborg går till valurnorna i höst. Och jag skulle också tro att vi står här den 19 september på kvällen och får se en politik som satsar på fler jobb, ökat rättvisa och en miljöomställning. Jag tror att de sakerna hänger samman. Vi har ett ansvar att ta för alla de tre områdena. Men du svarade inte mig, Anders Borg. Kommunerna i Gävleborgs län har det himla tufft. De har allt för stora barngrupper och de tvingas säga upp folk. För att du istället satsar pengar på att sänka skatten för de som har det väldigt gott ställt. 10% har fått lika mycket som 60% med lägst inkomster. Du kunde ha tagit och lagt en del av de pengarna på kommunerna i Gävleborgs län istället. Finansminister Anders Borg, varsågod. Ja, fru talman. Jag skulle gärna vilja följa under Ulla Anderssons diskussioner här med industriarbetarna i Gävle kring 2 kronor i bensinskatt. Långa transportsträckor till och från jobbet ska bli ännu dyrare. 2 kronor i kilometerskatt, 6 miljarder dras in på transportsektorn, 200-300 000 för en långtradare som går på långdrift. Basindustrin, jag kanske ska ursäkta, det är ju faktiskt Ulla Andersson som representerar det enda parti som vill avveckla kärnkraft. Miljöpartiet, de rödgrönas dörrmatta, har ju inte ens med någon kärnkraftsavveckling i sitt valmanifest. Det får man väl säga är en av de mer intressanta partipolitiska nyheterna i Sverige. Det enda partiet som överhuvudtaget tittar på kärnkraftsavveckling är Vänsterpartiet, eftersom dörrmattorna i Miljöpartiet har lagt sig så platt. Men rättvisan, jobbstopppolitiken, den leder till mer av skillnader. Och vad var viktigast? Var det förmögenhetskoncentrationen eller löneskillnaderna? Vilket var viktigast? Tack. Och det var en retorisk fråga som inte besvaras nu. Då går ordet till Mikaela Valtersson för replik. Varsågod. Tack, fru talman. Det var i alla fall underhållande att lyssna på Anders Borg. Regeringens bärande ideologiska idé under mandatperioden har ju varit jobbskatteavdraget. Att sänka skatten för människor som redan har det bra ställt och att samtidigt försämra trygghetssystemen för människor som är sjuka eller arbetslösa. Det har varit politikens kärna att kombinera sänkta skatter med försämringar för människor som redan har det svårt. Det skulle leda till fler jobb, det skulle leda till högre pensioner, till färre sjuka. Jag vet inte allt som skulle lösas med den här skattesänkningen. Människor skulle antagligen bli lyckligare. Det här har varit den enda vägens politik. De gamla moderater såväl som nya har samma recept. Och ni har tidigare argumenterat väldigt tydligt för den politiken. Tidigare under mandatperioden har finansministern sagt att pensionärerna ska inte få någon skattesänkning utan försvarat jobbskatteavdraget och hävdat att det kommer pensionärerna tjäna på. Nu retirerar ni och föreslår en skattesänkning för pensionärer. Ni har förut sänkt avgifterna till a-kassan, höjt avgifterna till a-kassan kraftigt för att sen när ni fick mycket kritik sänka dem något när ni såg konsekvenserna.
Ni har förut sänkt taket till a-kassan för att nu gå ut och avisera höjt tak eventuellt i framtiden. Ni har gjort stora försämringar i sjukförsäkringen för att sedan ändra tillbaka på en del punkter när ni fick hård kritik. I sitt första anförande så sa finansministern, nu kommer jobben. 100 000 fler arbetslösa. Jag skulle vilja fråga Anders Borg, vad har ni för besked idag om er politik? Vad är det för ekonomisk politik ni kommer driva nästa mandatperiod? Är det så att ni har insett att tillvaron är lite mer komplex och bytt spår och att det nu är en annan politik när ni nu börjar backa på punkt efter punkt på er politik? Eller är det fortsättningsvis också sänkta skatter och sämre ekonomi varje månad för människor som redan har det dåligt ställt som är den bärande delen i er politik? Jag tror det skulle vara bra att få ett besked där. Tack. Finansminister Borg, varsågod. Ja, fru talman, Mikaela Valtersson är ju vänsteralliansens tragiska dörrmatta. Här har vi Thomas Östros jobbstopp med förmögenhetsskatt, 10 miljarder i höjda arbetsgivaravgifter på unga människor, 14 miljarder i förstärkt a-kassa. Allt det här ska Miljöpartiet äta upp i den gemensamma motion man nu ska lägga. Man har redan i sitt valmanifest skrivit bort sin kärnkraftsavveckling. Den finns inte ett ord med om en enda reaktor. Det tycker jag är mycket fascinerande. Det är en stor politisk nyhet. Miljöpartiet har inte längre en kärnkraftspolitik. Men en seriös diskussion, det vill inte Mikaela Valtersson ha. Hur har ni tänkt? Hur har ni tänkt när ni kokar ihop den här politiken? 2 kronor i bensinskatt omedelbart. 2 kronor i kilometerskatt. Djurhållningen, basindustrin, energin. Hur ska det här hänga ihop? Hur ska människor kunna leva på landet? Har ni överhuvudtaget räknat igenom vad det här betyder för ett litet skogsbruk eller för en kille som kör en skogsröjningsmaskin? De är ju ofta entreprenörer, de som gör det idag. De är små entreprenörer med små marginaler. De kan inte föra över den här kostnaden på någon annan. Åkarna. 200 000-300 000 i ökade kostnader. 200 000-300 000 för en kille eller tjej, oftast är de ju dock killar, som kör lastbilar åt skogsindustrin. Jag måste säga, jag tycker det är helt fascinerande att Miljöpartiet har lyckats koka ihop den här landsbygdsfientliga politiken. Jag har stor respekt för Miljöpartiet som Miljöpartiet. Men när det gäller att producera jobb, skapa förutsättningar för människor att leva i hela landet, så är det en avfolkningspolitik som Miljöpartiet och Mikaela Valtersson har satt på papper. Mikaela Valtersson, varsågod. Tack, fru talman. Det är väldigt intressant att lyssna på Anders Borg och också de övriga borgerliga kollegorna när ni ska försöka hålla ihop resonemanget i den här kampanjen Krossa Miljöpartiet. Först så säger du att du har stor respekt för vår miljöpolitik, att vi har en trovärdig miljöpolitik. Och sen sågar du alla delar i den miljöpolitiken. Först så säger du här att vi är den största dörrmattan. Och sen räknar du med att vi får igenom varenda förslag. Först så säger du att Miljöpartiet är tokradikala, samtidigt som Carl B. Hamilton säger att vi har förlorat vår själ. Vad är linjen? Jag tror ni måste jobba lite i den här kampanjverkstaden till för att få det där att hålla ihop. Vi har här hört över 3 timmars debatt idag utan ett enda besked till väljarna, varken på jobbområde, klimat eller välfärd för nästa mandatperiod, vad det kommer bli. Annat än att det bara är mer på samma inslagna väg som har lett till högre arbetslöshet, färre människor i trygghetssystemen och ingen klimatpolitik. Tack. Avslutande replik från finansminister Anders Borg. Ja, fru talman. Nu har vi lyssnat till Mikaela Valtersson igen. Det alldeles speciella med Miljöpartiet är att de talar om demokrati och politik som något allvarligt. Det är någonting väljarna ska förhålla sig till i val och tänka igenom noggrant. Men de talar aldrig om sin egen politik. Den här brygden, den här avfolkningsbrygden som man har satt ihop. Bensinskatten, hör man någonsin Miljöpartiet ställa sig upp i en tv-studio och säga, jag vill att ni ska ha klart för det. Ni som kör 2000 mil, för er är det 4000 kronor i höjda kostnader per år. För er som måste pendla för att ta er in till era arbeten, för er är det en sönderslagen ekonomi vi erbjuder. För er som jobbar i transportsektorn, för er som jobbar i skogsbruket, det är en sönderslagen ekonomi vi erbjuder. För de som försöker försörja sig på landsbygden, inte på några feta marginaler, för det är inte så svenskt jordbruk fungerar idag. De ska vi slå hårt åt. Det är Miljöpartiets politik. Det är en politik för avfolkning, utflyttning, ett flyttlastpolitik. Att den skulle komma tillbaka till Sverige och i form av Miljöpartiet är djupt förvånande. Tack. Med det är debatten med anledning av vårpropositionens avlämnande avslutad. Jag ber att få tacka alla deltagande debattörer. Till bordläggning anmäls
därmed 2010 års ekonomiska vårproposition. Talmannen föreslår att motionstiden för denna proposition förlängs till måndagen den 3 maj 2010. Bifalles detta förslag? Svaret är ja. Justering av protokoll. För kammarens godkännande framläggs protokollet från sammanträdet fredagen den 9 april. Godkänns protokollet? Svaret är ja. Jag får meddela att fredagen den 16 april utgår interpellationssvar klockan 9.00 och bordläggningsplenum klockan 13.30 tillkommer. Ärende för hänvisning till utskott. Propositioner och EU-dokument hänvisas till utskott enligt förslag på föredragningslistan. Till bordläggning anmäls till kammaren överlämnade propositioner 99 och 210 samt skrivelser 102 och 195. Till bordläggning anmäls motioner avlämnade med anledning av proposition 115, 148, 155, 156, 165, 170, 172, 173, 179 och 188. Till bordläggning anmäls till kammaren överlämnat EU-dokument. Jag får anmäla att 7 frågor framställts samt att en skriftligt svar på frågor har inkommit. Behagar kammarens ledamöter åtskiljas? Svaret är ja.